presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this. Där hälsar vi hjärtligt välkomna till Fotbollsmorgon, avsnitt 455. Det är jag, Axel Inslander, och så har vi Sabri Sovaxi och så har vi Elsa Alm i studion. Och vi måste väl börja med att fråga hur Elsa har haft det. Vi ska prata om gårdagen, det är vi nyfikna på också, men till att börja med så har du varit borta från oss två veckor, är det va? När du har befunnit dig i staterna. Ja men precis, nej men jag har haft en toppenresa, var i New York till att börja med, blev väldigt sugen på att starta ett nytt liv där och ghosta min familj. Ja just det. Men så blev det inte, jag tvungen att åka vidare. ja, men det var en toppenresa. Ja, och du såg ju en Forsberg bra fotboll också, eller hur? Exakt. Och, är du straffad? Ja, i precis. Regnet? Ja, precis. Men det var faktiskt en ganska rolig historia för att jag fick lite biljetter från en person som jobbat nära med honom i många år. Mm. Så vi satt oss på läktaren och det var sparring. Och mitt under matchen så kommer en person in med en Gais-mössa på läktaren. Och jag blir ju jätteförvånad. För det tror du man tänker inte att det är någon som vill jävlas med dig bara. Ja, verkligen. Alltså, jag blir helt chockad. De är överallt, Gaisarna. Så jag bara, jag säger till honom, jag bara, gud vad sjukt att se en göteborgare här. Men så var han ju inte från Göteborg, utan det var ju boxaren Otto Wallin från Sundsvall. Som blir men de är ju polare. De är det, ja. Ja, men han nämnde det också. För jag satt jag bredvid dem under matchen. De är polare, ja. Jag vet inte. Men är han gaisare? Nej, jag frågade honom. Men han hade bara fått mössan av en kompis. Det var lite oklart. Standard. Men han hade med sig en kompis från Göteborg som däremot inte var gaisare. Nej, så okay. det var lite oklart vad han hade. Ängel? Ja, han var faktiskt det. Från Kungsbacka tror jag var ifrån. Mm. Eller Billdal kanske. Mm. Men ja, så det var roligt. Ja, precis. Så du är nöjd med resan? Jag är nöjd med resan och nöjd med matchupplevelsen också. Det är surrealistiskt att gå på fotboll i USA, måste jag säga. Hur var det då? Ja, men knäpp stämning. Det var ju, de drog igång med nationalsången och ni vet, det var liksom fyrverkerier, allt sånt där som man har tänkt sig att se. Mm. Och sen var det väldigt roligt att se, liksom, man satt ganska nära klacksektionen. Och det var kul att se hur de dels hade pyroteknik som kom från klubben. Alltså, det var liksom fyrverkerier när laget gjorde mål och det var liksom, ja, men den typen av inslag. Mm. Och sen såg man också hur ett gäng liksom hade typ så här, ja, men lite konstiga masker på sig. Och nästan typ så här, ja men... hade liksom någon form av maskering på ett sätt. Så jag kände som att nu har ni kollat på väldigt mycket klipp från Sydamerika och Europa och tänker att det är så här man ska göra. Utan att fatta varför man gör det. Jag vet inte varför de maskerar sig. Nej, exakt. Helt pointless. Så att det var en upplevelse. Hur var kioskerna då? Jag tänker att det finns allt möjligt att välja mellan. Oh ja, alltså det är... Jag vet att det finns många allsvenska och superrätta lag där ute som kämpar med sina kioskavtal på arenorna och utbud och sådär. Och man kan ju säga här, det var ju inte brist på kommersiella möjligheter. Nej, för den här klubben. Alltså det var... Du kunde inte gå 2 meter utan att det var något... Var det gratis Red Bull? Jag kollade faktiskt inte det. Kanske jag borde ha gjort. Snålt om det inte... Eller? Jag tror faktiskt inte det var det. Jag tror faktiskt inte det var det. Det borde de kunna lösa. Ja, borde, en var när man går in. Ja, verkligen. Däremot fick man två sådana här slapp pins. Ja, såklart att man fick. Riktigt kul. Hur var kvaliteten på fotbollen då? Jämfört med när du ser på Blåvitt. Ja, men ändå ganska bra. De mötte Dallas och vi var på deras hemmapremiär faktiskt. Mm. Så att det var ganska mycket, det känns som att det var ganska mycket nytt. Men de hade en nummer 8 i laget som spelade, ja typ 8, som var amerikansk och tyckte var väldigt fin. Okay. Och Noah Eile gjorde också en väldigt, väldigt bra match. Mm. Vad blev det, 1-0? Nej, 2-1. 2-1, ja. Okay. Så att det var en kul match, det var bra nivå. Och jag såg också att... New York vann ju faktiskt mot Inter Miami för en och en halv vecka sedan. Just det, de spelade ju i lördags. Ja, exakt. Ja, det var så pass nyligen. Men då spelade det inte Messi, såg jag. Men, nej, precis. Så det verkar vara ett väldigt bra lag ändå. Mm. Ja, verkligen. Känslan är ju ändå att du hade en fantastisk resa.
Elsa godkände min vän för frågan på Instagram efter 6 månader. Och då kunde man ju följa hennes. Kunde man ju följa hennes resa. Alltså det fick ju influencers att blekna. Ja. Vilken resa. Många sådana här måltider högt upp i byggnader. Där du känner så här, är det här en restaurang? Eller är det något annat typ av evenemang som Elsa var inbjuden till? Ja, det var oklart. Men det såg ju jäkligt lyxigt ut. Mm. Det var ju allt möjligt på den här resan. Men det är ju, så ska det vara. Ja, verkligen. Nej, men jag gjorde mitt bästa för att scouta mycket bra matställen. Jag blev ansvarig för det under resan, att leta upp bra restauranger. Oj. Och det hatar jag inte. Utan, men det kan ju inte vara stark, svårt alltså. I New York. Nej, men du vet. Alltså, det känns som ett matmecka. Det finns jättemycket, men du måste planera vad du ska äta. Du kan inte vara typ så, okej, nu ska vi gå runt det här området och gå förbi olika restauranger och sen ta det in. Utan du måste ha en tydlig plan. Mm. Du måste göra ditt förarbete. Då valde de dig, organiserad. Ja, exakt. Var du på någon sån speakeasy bar? Det heter det, va? Tror jag. Ja, nej, jag var faktiskt inte det. Vet du vad det är? Nej. Alltså sådana här när det är, du typ går till en telefonkiosk och så ringer du ett nummer och så släpper de in dig någon annanstans. Alltså det är sådana här, det är någon bar slash klubb, men okay. Det är lite, man måste jobba för att ta sig in, för det är lite. Lite kul ju. Så jag var på en sån när jag var i New York, men det var inte så svårt. Det var mer bara att det var, när man kom utanför så såg det typ inte ut som att det hände någonting. Om det såg ut som att det var typ en frisörsalong. Så blev man ändå lite så här, det här, jag tror vi ska in här, men jag är fan osäker. Och så går man in. Så går man in genom en till dörr och där det känns garderob också och så. Amerikanskt. Ja, verkligen. Ja, men det kändes också lite New York-feeling också. Ja. Man gjorde något du ska gå in på en barbershop och så öppnar de en dörr så är det en nattklubb där. Ja, precis. Men det är exakt så typ. Det känns ju amerikanskt. Ja. Det är underbart. Men du gillar stan? Ja, älskar stan. Och jag var faktiskt på en bar som hade, min kompis Chris som bor i New York, visade mig en bar som hade en hemlig nedervåning. Okay. Så att jag nästan, men inte så. Helt. Ja. Mm, fattar. Det var ändå kul. Ja, men roligt att du har haft det bra. Om vi sticker emellan, vi ska snart prata om Jakob Bergström, men 2 saker vill jag hinna med först. Dels Grekland, Sabri, jag beklagar. Mm. Du följer ju det landslaget givetvis och det var ju kvalmatch mot Georgien igår då. Mm, final. Mm. Playoff till. Precis, playoff. Så man såg ju det där EM-slutspelet framför sig. Vi är ett gruppspel mot Turkiet också, så det hade ju varit helt underbart. Mm. Nej, men jättebesviken alltså. En till straffförlust för de som vet att jag håller på AIK. Nej, men det är så vidrigt alltså, med att förlora på straffar. Speciellt så här, när det var så här att de är mycket bättre. Alltså, Georgien står var de bättre? Jag såg inte matchen. Ja, nej, men Georgien är ju på knäna efter 75 minuter. De orkar ju inte. Nej. Och då, är så här, då fegar Grekland. De vågar inte trycka på för att liksom göra det där målet. Mm. Och så tar man det till straffar där det är mer eller mindre lite lotteri då. Ja. Så. Nej, jag är jättebesviken. Jättetråkigt faktiskt. Alltså igår var jag så här, ville bara kasta iväg telefonen. Jag förstår det. Det var ju jättedeppigt. Jag klev in på slutet av förläggningen och straffläggningen. Det var inga kommentatorer på sändningen. Och jag skrev ju det till mig och frågade. Och jag bara, nej, jag har ingen aning. Alltså jag är så inne i matchen så jag tänkte inte. Jag bara, det är sant. Det är ingen kommentatorer. Nej, men det gjorde att det var roligare att följa straffläggningen när Jorgen då gjorde mål. Att det blev sånt jävla liv på läkt. Eller det var det enda man hörde, det var det enda man kunde ta del av. Och därför typ tänkte man på det mer. Men den där andra straffmissen från Grekland, den var inte bra. Den första straffen tycker jag ändå är mer kanske en bra räddning. För det är ändå en låg, ganska hårt slagen nere mot roten av den första missen då. Men den andra. Det är 2 straffar, alltså Jorgen också en som går utanför stolpen. Ja, det är för mig för dåligt. Mm. Alltså man måste kräva att en spelare träffar mål på straff. Mm. På tal om han spelar i MLS, kanske därför. Giacomakis. Han är ju skyttekung i där borta. Han spelar typ Atlanta eller något sånt där. Det är en usel straff. Var det han som slog den andra? Den som går utanför stoppen. Mm. Ja. Den är, alltså det är bedrövligt. Ja. Så får man inte göra. Då är hellre att man får skjuta över tycker jag. Mm. Men utanför, alltså då, nej. Där sträcker jag mig någonstans till att det är för dåligt. Har du liksom läst några reaktioner från Grekland? Ja, men lite. Alltså många är ju. Alltså många är jävligt besvikna men landar i så igen. Alltså de sviker oss igen. Okay. Alltså typ lite så. Sen var det så här, all cred till Georgien. Det var verkligen det kändes som verkligen 2 länder som slog, alltså kämpade för sin flagga. Du förstår vad jag menar. Absolut.
Alltså de gjorde ju allt de kunde. Och sen så, alltså jag kan ju säga så här, pulsen går ju upp när Kvaratskhelia får bollen, alltid. Det är ju helt sjukt, oavsett vad. Alltså han fick bollen på mitt plan, man bara du vet sådär. Och man såg i Grekland en tydlig plan. Alltså, de, alltså man kan spela man-man. Grekland spelar två man. Alltså Grekland var alltså en man mindre på hela plan, för att det var två man på Kvaratskhelia hela tiden. Och så går ju han ut i 107 eller 110 minuten. Han drar ljumsken eller någonting. Och man, jag, du vet, när man ser att de bara signalerar för byten, han ligger där. Jag bara, nu kör vi. Bra, det är en straffskytt också som försvinner. Så då fick man ju upp hoppet ännu mer. Men de klarar all cred till Georgien faktiskt. Vilket var senaste mästerskap för Grekland? För ni var väl inte med i VM? 2006. Nej, det var senare än så. Alltså, jag tror det var EM 2016. 2016, ja, mot Sverige. VM 2018 också kanske. Nej. Nej, okej. Okay. Ja, du vet ju bättre. Ja, vi får kolla upp det. Ja, 2016. Vad är Zlatan där som gör det där målet? När är det? EM 2016 pratar om. Ja. Nu, eller? När Zlatan drar upp det mot Frankrike. När Zlatan drar upp det mot Grekland. Ja, det är 2008. 2008. Men de har varit med sedan dess. Ja, något år. Ja, det har varit rätt deppigt där också. Ja. Men... fan, nu, man inser ju fan hur viktigt det Nations League C kommer vara för Sverige. Mm. För att det stod liksom mellan Luxemburg, Kazakstan, Grekland och Georgien. Vilka som skulle få ett plats i EM. Mm. Känslan är ju att där borde ju Sverige ha varit på något sätt. Ja, ja. Ja verkligen. Och så Island, känner man ju verkligen Ukraina och liksom ja. Polen, Wales. Det är inga länder som man spontant känner ska vara bättre än oss. Nej, verkligen inte. Jag sitter här och bara kollar lite olika mästerskap. Men... Igår då, Elsa. Berätta om vad du gjorde igår, för alla som inte vet. Nej, men jag var i en debatt igår. Med om ordningsstörningarna på läktarna hos Sportjournalistförbundet. Det var en stark uppställning med Mats Jonsson från Djurgården. Fredrik Reinfeldt som ni ser där på bilden. Robert Laul, Mats Ilbom, Fredrik Gårdare och Trygve Pederby. Just det. Så att vi var ett starkt gäng kan man säga, uppdelad på två olika halvlekar kallar de det för. Okay. Så vi var i första gänget med Fredrik Gårdare, Mats Jonsson och någon mer. Vilket namn i huvudet nu. Ja, jag förstår det. Och vi pratade om ordningsstörningen helt enkelt och vad vi kan förvänta oss den kommande säsongen. Mm. Hur upplevde du själva debatten då? Man kan säga att min första halvlek var ändå ganska saklig och informativ tyckte jag. Det känns som att vi hade ett ganska sunt tonläge och sådär. Sen andra halvlek kan man ju säga kanske blev lite mer hetsig. Då var det Laul och Ilbom och Reinfeldts tur. Och där hade väl Trygve som representerade SFSU lite... Men han var ju lite ensam på den andra sidan kanske. Så att han fick nog ganska mycket att svara på. Men gjorde en jättefin insats. Så att ja, det var intressant inlägg. Det finns att se ifall man vill. 90 minuter på YouTube. Vad skulle du säga var highlightsen? Var när sprakade det till? Eller när kändes det som att nu är det bra? Nu är det ett intressant diskussion här. Ja, men en grej som diskuteras väldigt mycket om, det är ju såklart att det är väldigt många som har fått tillträdesförbud. Och just tillträdesförbud är ju just en del att exempelvis det är någonting man ska dela ut ifall ingenting annat har funkat. Men det är också någonting som man kan dela ut väldigt, väldigt snabbt. Så exempelvis så behövs det inte en längre utredning, utan man kan helt enkelt ganska snabbt genomföra den typen av åtgärd. Vilket också är tanken. Men istället för månader liksom, av prövning så ger man det ganska snabbt till en person. Problemet med det... Och det här är en del av exkluderingsstrategin då? Ja, exakt. Och problemet med det är ju att just utifrån att det ska vara så snabbt verktyg så går det också ifrågasätta lite rättssäkerheten i det. För dels så har du kanske inte månader av utredningar, det finns liksom lite olika former av liksom bevisbörda. Och jag tror inte att så många tycker att det är så farligt att få tillträdesförbud i sig, men det är väldigt svårt för många att få reda på processer kring överklagan, hur man ska ta det vidare och sådär. Och det har varit väldigt många nu som ändå har fått besök på jobbet och fått den här typen av tillträdesförbud och alltså kanske hemma och sådär. För att man kanske exempelvis då anklagas för bränt pyroteknik på en match eller uppfört sig illa på något annat sätt. Och jag tycker att man kanske ska komma ihåg också att just att bränna pyroteknik på en läktare, det är
ungefär motsvarigt i brottsbalken att parkera bilen fel eller köra för fort. Okay. Och man jagar ju inte den typen av brott på samma sätt som man kanske gör här väldigt organiserat. Så att, det var en stor del av diskussionen och det var intressant i första diskussionen så var det väldigt många i min panel som ändå förstod det perspektivet och vi kunde ändå ha en saklig diskussion utifrån det. Men sen i del två så kom Mats Ilbom in som kallar sig för fotbollsåklagare och var ganska hård mot Mats Jonsson som då hade gått på toa så han hörde inte. Men stått i svars när vi är i pissoaren. Men jag tänkte så här, de här avstängningarna, visst är det klubben själva som stänger av sina egna supportrar, eller hur? Det är en annan del av det. Det finns tillträdesförbud som utformas av liksom, polis och åklagare. Okay. Och sen så finns det arrangörsavstängningar. Uh-huh. Och arrangörsavstängningar, det är någonting som klubben får göra. Mm. Och det man måste komma ihåg är att det är väldigt mycket enklare att utföra ett tillträdesförbud än vad det är att göra en arrangörsavstängning. Okay. Du ska ha väldigt mycket, mycket mer på fötterna. Jag har nämligen en polare som är i Bayern. Han beträdde planen liksom. Och så fick han en avstängning. Men då gick han liksom till Bayern och så typ Kennedy och bara snälla liksom. Prata med de här. Okay. Det var inte meningen, förlåt. Och så tog de bort tillträdesförbudet. Så det går väl liksom. Eller han tog den vägen. Det är ju inte kanske den vanliga vägen att gå. Men det är faktiskt alltså, sant för att klubben får möjligheten att yttra sig i varje fall av tillträdesförbud. Så exempelvis om en åklagare någonstans utreder dig så får AIK möjlighet att... Ja, men också yttra sig ifall du ska få kan komma. Inte bara, han får komma, men han får sitta på familjeläktaren. Liksom. Han får inte bränna ett par bengaler här på ett halvår. Men, han måste åtminstone få gå på matchen. Öppnar upp över ett tag bara för dig för att sitta på ett hörn. Vi vill se honom med en popcornhink. Sittande det hade sitta. Varit kul om de bara byggde en bur och satte alla busar liksom i buren. Förstår du? Vad stökigt det hade varit i buren. I den där buren, ja. Hur länge innan vilket lag fyller den först? Det är det som är frågan. Ja, men får se om vi har tid att prata mer om det här, Elsa. För nu ska vi prata om Jakob Bergström. Man är lite nyfiken också på Fredrik Reinfeldts, hur han... tog sig an det här också med tanke på den kritik som han har fått och sådär. Men han har ju varit en del av många sådana här typer av panelsamtal. Det är just att han inte vill göra podcast och så vidare som gör att den delen av dem som tar del av det faller bort på något sätt. Så att, ja, vi får återkomma dit. Men nu till den fotbollsmorgons lilla allsvenska genomgång som vi kallar den. Nedräkningen till allsvenskan rullar ju vidare och först ut den här morgonen är Mjällby AIF. Och givetvis har vi då med oss allsvenskans största charmtroll, Jakob Bergström. God morgon på dig! God morgon, god morgon! Hur mår du, Jakob? Ja, det är mycket bra, mycket bra. Kan inte klaga på livet själva då. Nej, det är bra. Du ser så glad ut, Jakob. Du ser alltid väldigt lycklig ut. Ja, men man försöker. Man får ju klistra på ett leende ibland, men oftast är man glad också. Ja. Men du, jag tänker att vi kastar oss direkt in i Mjällby och din säsong. Till att börja med då, var står Jakob Bergström inför 2024? Nej, jag står starkt på jorden, tror jag. Har väl kämpat på i vinter och känns bra med formen och sådär. Så det känns både bra på och utanför plan. Ja, härligt. Vi har ju haft med dig förut och sådär och pratat lite målsättningar. Men jag tänker att jag vill ändå ta mig in på det igen, bara för din del. Har du några målsättningar? Har du några mål som ska göras? Ja, men jag har ju alltid gjort 8 mål i Mjällby när jag spelat. Så dit vill jag tillbaka. Och sen får vi köra ut från det sen. Men tillbaka till mina vanliga 8 mål i alla fall. Ja, precis. Det var det jag misstänkte att du skulle säga. Du har liksom din 8 måls gräns. Det är dit du vill nå, varken mer eller mindre. Ja, exakt. Edvardsen körde väl 10 mål var skamgränsen. Jag kör 8. Ja, jag förstår. Men för er del då, om man fokuserar lite mer på helheten. Var befinner Mjällby sig 2024? Nej, men rätt stabilt. Sådär. Vi fick ju behålla stormen från förra året. Och behålla samma tränare. Så
Det har inte kommit in så mycket nytt. Nu kom en ny dansk igår, men sen dess har det bara kommit två och nya. Så, nej, vi vet vad vi vill och hur vi ska spela och vi känner varandra. Och, ja, och klubben har ju aldrig mått så här bra rent ekonomiskt och med allt runt omkring. Så en stabil position har vi i Mjällby. Men det hjälper ju ingenting när vi väl kommer till Allsvenskan. Sen det kan ju gå åt helvete ändå. Så det gäller att vara på tårna. Men för att när folk pratar om Mjällby så är det just det där. Ja, men det är ett stabilt lag. Mjällby kommer inte åka ur, men det blir såklart inget SM-guld. Och jag tippar om 9-10 någonstans där. Alla har er i mitten av tabellen, kanske det nedre skiktet. Det är lite tråkigt att gå in i en säsong med de förutsättningarna eller förhoppningarna utifrån på något sätt. Ja, det är väl klart lite så är det ju. Men sen ska man ju inte sväva iväg. Alltså, för Mjällby att komma ja, 9, 3 år i rad och sen 10. Det är väl en bedrift i sig. Så att säga. Det är ju nästan ett SM-guld om man ser till storlek och sådär. Men nu har vi ju växt lite. Och, ja, så man kanske ska ha lite högre krav på oss, men vi vill komma väl som förra året i alla fall. Ni går för 7:e platsen i år. Ja, exakt. Aim for the stars. Ja, exakt. Precis. Men Jakob, jag har en liten fråga. Eller jag ska först fråga Axel. Om jag säger Mjällby-Listerlandet borta match, vad säger du då? Tufft. Håller du med Jakob att det är tufft att åka till Listerlandet och möta Mjällby? Ja, det är det ju, tror jag. Speciellt om vi har vädret med oss, så att säga, att hjälpa oss på traven. Nej, förra året var vi ju faktiskt dåliga på hemmaplan. Det är något vi har sagt, vi ska hitta tillbaka till vår gamla form på hemmaplan. Så förra året var det inte så tufft som man kan tro. Så vet jag inte om det var lagen som kände att nu är det tufft, nu knyter vi näven och ja, på med blåstället eller något, jag vet inte, men så, nej, vi har sagt att vi vill bli bättre på hemmaplan igen. Vi hoppas vi kommer vara riktigt bra där. Ja, för det var lite av den myten jag ville slå hål i, för jag kikade lite på Mjällby, alltså på er statistik sen återkomsten i Allsvenskan 2020. Då 2020 var ni ett marginellt mycket bättre hemmalag. Året efter så var det ungefär lika, ja, men lika bra hemmalag som bortalag. Sen de två senaste säsongerna så är ni faktiskt ett bättre bortalag än hemmalag. Så att det är ju inte tuffa starka Mjällby på hemmaplan. Och som du sa, förra året var ju ett bottenskrap. Ni är ju det näst sämsta hemmalaget faktiskt i Allsvenskan. Men ni slår ju Häcken och Malmö. Och det tyder på att ni kanske, är det att ni kanske inte vill styra matcherna så mycket själva. Utan det, ni gillar att ligga lågt och gå på omställningar. Ja, det är bättre på det. Ja, och det är väl något vi har övat på hela säsongen, eller försäsongen här. Att, ja, det har ju varit lite så att vi har varit väldigt bekväma när vi ligger lågt för försvarsspel och de andra har bollen och vi kan ställa om på det liksom. Utan det vi har fokuserat på nu är väl att, ja, om vi möter ett litet mer, ja, att de backar hem lite, att vi ska kunna knyta upp de knutarna och lösa det liksom. Så ja, det har väl sett sitt sådär ut. Ibland har sett bra och ibland har sett mindre bra ut. Men mot AIK till exempel, då gjorde de två snabba och sen shapeade resten i kuppen där och det lyckades vi inte bryta ner. Så det är ju det svåra i fotboll att ta sig in och sånt där, ett lågt stående försvar. Vem blir årets nyförvärv i Mjällby alltså? Inte alls svensk. Det blir, ja, det är inte så många. Men Niklas Rojka. Han har sett riktigt fin ut. Eller så kan det bli Mané. Som har en otrolig speed och kan nog gör mycket skada så att säga. Ja, nej, vi har ju övergångar in och på den listan så har vi de två just nu. Det var ju nästan lättare att fråga vilket blir det tyngsta tappet, tror du? Ja. Det finns ju fler att välja mellan. Det kanske är Löken då, tror han. Kanske är en sköning i omklädningsrummet. Ja, det är väl Löken givetvis. Sen Max Fenger var ju också väldigt duktig. Just det. Så,
Ja, det är väl de två jag skulle säga. Men Löken är givetvis, han är väl lite kvar på Strandvallen, men man saknar han i omklädningsrummet och sådär, och ja, hela hans aura. Men den lever för evigt på Listerlandet. En sak som man tänker lite på, det är ju att ni har varit duktiga på, i Mjällby, på att få fram väldigt mycket bra talanger. Även om Malmö har varit där och dammsugit väldigt mycket när de väl kommer upp, så ser man ändå att ni har varit duktiga på att exportera och sådär. Vem skulle du säga i truppen som det kanske inte pratas mycket om i media, är där och nosar också på att få sitt genombrott? Ja, det är väl... Vi har väl Liam Svensson som är uppe och tränar med oss, som är väl närmast skulle jag säga. Men han har även en bit att gå så att säga. Så det är ingen som är så här självklar som Otto och Noah var, skulle jag säga. De får gnugga på i det tysta och bli bättre, så kanske de blir kanske de blir lite eko snart. De är inte värda så mycket FaceTime än, eller vad? Nej, exakt. Nej, man ska inte... Alla kan inte vara på samma plats som de var. De var ju två... Det har ju aldrig hänt innan att Mjällby har sålt spelare på det sättet. Noah och Otto var väl mer eller mindre ett undantag, så att säga. Men det, man hoppas ju att det har inspirerat de unga, att de kan liksom... Att det går, liksom. Det tror jag inte de andra trodde i akademin, så att säga, innan det hände, så... Och det går ju väldigt bra på ungdomssidan för Mjällby, så jag tror det kommer komma några fler, men just nu så behöver de jobba lite. Ja. Hur bra är Niklas Röjkar? Ja, men han är fin. Bra med bollen och kan löpa väldigt mycket och har bra blick för spelet, så ja, det kan bli spännande. Ni var ju väldigt vassa både fram och tillbaka på fasta situationer förra året. Jag läste också någonstans att ni låg i topp av typ Europas längsta lag. Nu vet jag inte med de här spelarna ut hur långa de är, om längden dras ner lite eller upp. Men alltså, är det något ni tränar på väldigt mycket, eller kommer det naturligt eftersom ni är Europas längsta lag? Visste du om det? Ja, det visste jag. Sen så gjorde vi ju bara ett mål på hörna förra året. Så jag vet inte om längden hjälper så mycket. Axel, hade du varit kort men, i Mjällby? Jag vet inte om de är så långa, men jag kan säga att jag nog inte hjälpt till att göra så många mål i alla fall. Det hade inte blivit fler, det hade fortfarande stannat på ett. Men fortsätt, Jakob. Ja, hade du stått bredvid Jesper Gustafsson så hade du inte känt det så... Jättekort kan jag säga. Vad heter det? Jo, vi fick in en dansk här igår och han var 1,90. Så det är ju någonstans där vi går. 1,90. Det är så långt man ska gå. Men vi övar på det rätt mycket skulle jag säga. Så det är väl ingen slump att vi ändå har gjort många mål på både inkast och kantfrisparkar förra året. Så det är väl något klubben vill att vi ska vara bra på. Så ja. Har du någon koll på den nya dansken? Jakob Kilrich. Det är bra namn, Kilrich. Men han tränade med oss igår. Det såg rejält ut. Vänsterfoten. Så det kan nog bli kanon. Ja. Härligt. Ja, men Jakob... Vi ska faktiskt fortsätta här i genomgången med lite fler lag, men det är ju alltid väldigt roligt att prata med dig. Och tack för att du ställer upp återigen. Ja, det är ingen fara. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Hej. Hej på er. Hej. Ja. Man blir glad. Ja, det blir, så får vi se om de blir ett bättre hemmalag i år. Alltså förra året var alltså, du vet, det slog väldigt, alltså, även om, när man såg att de inte var ett bra hemmalag, så bara tuff bortamatch. Mm. I Mjölby, 15 poäng till dem. Mm. Alltså det var ju bara Varberg som var sämre. Och de checkade ju ut efter 50%. Ja. Nej, men det var faktiskt en bra poäng. Och det såg ju inte jättesvårt ut för Gnaget när de väl var där nere nu i kuppen. Nej, kanske något de behöver jobba lite på. Ja. Men han sa ju att vädret ska vara på deras sida. Det var ju precis det inte var mot AIK. Typ 1-0 målet av Modesto. Tror de missbedömer, mittbacken missbedömer ju... vinden. Och minns du inte det? Ja, just det. Skarvar bollen bakåt. Så vädret kanske inte heller alltid är till deras fördel. Det kan ställa till det istället. Ja.
Just det. Men är det inte det då att man har tänkt att de har varit ganska bra på att slå Stockholmslagen där? Att man kanske därför tänker att de är ett bra hemmalag, men så kanske det, så är det uppenbarligen inte. Ja, men alltså, när jag gick in och kollade så kände jag så här, fan, Mjällby var bra hemma förra året. För att jag minns att de slog Malmö med hela Eile-grejen efter typ och så här. Och så slog de Häcken, kommer jag ihåg. Och de, jag tror att, de slog ju Malmö borta också. Mm. Ja. Galna. Enda laget som tog 6 poäng mot Malmö. Ja. Helt sjukt faktiskt. Ja, verkligen. Men det är det jag menar med så här, att han berättade att de måste ju träna lite på att liksom kunna föra matcherna själva. Alltså mot ett Malmö då, där de liksom kan verkligen stå lågt och gå på kontringen. Där är de ju bra, men det är inte så många lag i Allsvenskan som är som Malmö. Mm. Så de kanske behöver träna lite på att liksom styra matcherna själva. Mm. Man minns att Rydström var galen efter matchen på Strandvallen. Ja. Och verkligen gick ut hårt i intervjuer och sa det var, att det bara finns ett lag här som vill spela fotboll. Ja. Är det så jävla fel då? Ja, verkligen. Man gör ju vad man ska göra för att ta poäng. Verkligen. Ja. Det är en sån jävla dålig ursäkt tycker jag. Förlåt att jag har bröt det. Nej, sure. Men det, alltså, det är bara ett lag som vill spela fotboll. Är inte det den? Ja, det är väldigt gnälligt. Han får väl ha förståelse för att det är så. För att Malmö FF är bättre på att ha bollen inom laget. Det är klart att Mjällby kommer en helt annan approach. Det skulle ju vara idiotiskt om Mjällby skulle gå ut och spela som Malmö och försöka skapa relationer och försöka spela med fria fåglar liksom. Jag menar, är det hans sätt att spela fotboll? Är det ett kutym som alla måste göra? Det? Alltså, förstår du vad det? Så blir det. Ja, vi är taktiskt bra bakåt och vi går på omställningen. Det är ju också en taktik. Liksom. Så jag tyckte att Mjällby spelade absolut fotboll där. Sen kanske de inte ska göra det mot Degerfors. Mm. Kanske de ska ta tag i pinnen lite. Men. Men vidare här i den allsvenska genomgången. Och vi kan väl börja med att vi ska prata lite kamratklubbar här då. IFK Göteborg, IFK Värnamo, IFK Norrköping. Men vi kan väl börja med Blåvitt, Elsa, tycker jag. Eftersom vi ändå har dig här i studion. Mm. Ja, du. Vad tänker du inför den här säsongen? Vad har du för känslor och tankar? Ja, man har väl... Det har väl varit en hiss den här försäsongen kan man säga. En känslomässig hiss som en gammal tränare brukar säga. Det har ju varit väldigt upp och ner. Och det var väl precis det kanske man kände att man inte ville ha inför den här säsongen. Utan... Förra året så hade vi en högsta nivå. Vi åker ner borta mot Malmö exempelvis och spelar ut dem i första halvlek. Vi gör också en kanonmatch mot Häcken hemma och även spelar bra mot Djurgården hemma. Men vi faller också igenom mot lag som Varberg. Det fanns mycket bedrövliga insatser under förra året. Mm. Så det man ville hitta var väl egentligen en jämnhet i prestation. Och ja, det har väl varit en tuff försäsong med mycket skador som kanske ställer till det lite. Mm. Ja, är ambitionen för din del att gå på alla matcher i år igen? Den här säsongen är lite tuffare för det ligger ganska många matcher mitt i veckan nu under våren. Okay. Vilket ställer till det lite med jobbet. Men så har målsättning om kanske 27. Ja, det är fortfarande. Det är okej. Okay. MVG får man säga. Ja, men du har inte missat en allsvensk match på 1,5 år så att... Det kommer kännas jobbigt vill, man gör det. Det förstår jag. Nej, men sen så skulle jag säga så här att i redaktionens potentiella startelva så Pontus Dahlberg fick vi reda på nu att det är korsbandet. Det var en allvarlig knäskada i alla fall så att den är borta länge. Då plockade ju Blåvitt in en keeper igår från Sarpsborg. Ja. Som jag nu har tappat namnet på. Men... Anders Kristensen. Kristensen, ja. Okej. Okay. Mm. Som era keeper hette, eller? Ja. Ja, ja. Precis. Så har ni, är han tillbaka? Ska jag flytta lite fler stoppar? Nej, okay. Men så här ser potentiell startelva ut då. Santos till höger, Svensson, Hausner, Tronsen, eller Oskar Wendt? Ja, jag tror att det blir Oskar Wendt eftersom han är kapten och alla tränare har velat spela honom. Istället så har man ju kört, på vissa tillfällen har man kört Wendt på högerbacken under försäsongen och Tronsen på vänsterbacken. Troligast tror jag är att Wendt startar och att han gör det till vänster just nu. Mm. Och så Pynt, Malik Alcoyer och Tordason på mittfältet, Mucholli, Kjellrup, Pettersson, Kjellrup skadad dock. Även Tordason har en lite mindre skada. Okay. Hur länge är Kjellrup borta? Det skulle vara, för 2 veckor sedan var det typ 6 veckor, så typ en månad till. Det är väl det problemet jag ser lite med Göteborg senaste åren. Nu Marcus Berg har ju lagt skorna på hyllan. Han har ju varit lagets bästa målskytt de senaste 3 åren. Även om han liksom inte spelade lika många matcher förra året. Och innan det var det Tobias Sana på 5 mål.
2020, sen hade ju ni Robin Söder 2019 som gjorde ganska mycket mål. Och även Lasse Vibe som kom in och hade väldigt show det året. Så jag ser ju ett Göteborg som kanske måste upp där och hitta någon målskytt som gör det Marcus Berg gör. Som kan göra 10-13, alltså komma upp mot de siffrorna för att man inte liksom ska hamna i den där bottenstriden. Och kanske, jag har inte sett så mycket av den där dansken, men forwards från danska andra ligan. De har ju en viss grej att leva upp till nu i Allsvenskan. Alltså Rajovic och Vesan Abu Ali. Alltså, jag menar, det är inga dåliga lirare som har kommit in och dominerat i Allsvenskan. Så när man kommer från danska andra ligan, det är lite press. Ja. Sen har han gjort en del mål på försäsongen. Och jag tyckte det var kul någonstans när han värvades. För då tog man ju en titt på hans spider. Och den spelaren som han är mest lik, det är Marcus Berg. Och nu har han även Mackan som anfallstränare. Så att det borde ju ändå för att man ska kunna få båda igång. Gång. Ja, men såklart, det är lite olyckligt att han är skadad. Och, han har redan haft så här 3 olika skador under försäsongen. Det verkar ju, det är ju inte någonting som man vill se som supporter när det kommer in en spelare. Nej. Just ung. Och jag tror att vi har haft mycket skador på hela truppen. Och jag tyckte det var väldigt intressant. Vi slutade också träna på Valhalla. Som har varit den klassiska träningsplanen på försäsongen. Och vi gjorde ju också just det för att Jens Asko var ute och sa att det är ett underlag som ökar skaderisken markant och är väldigt slitsam. Så man har ju åkt runt och tränat på lite olika planer och nu är man äntligen tillbaka på gräset på Kamratgården. Men det har varit mycket konstiga skador i hela truppen. Och frågan är om man inte behöver se över hur man tränar. Och vad man någonstans, hur man förebygger det här. Och så Paulus Abraham då in. Lån hela säsongen. Så han får väl täcka upp för källor upp där. Det finns lite andra alternativ också såklart. Men han har väl inte rosat någon marknad i Holland heller. Han har haft lite personliga problem där. Han hade en hund. Ja, det var hund. Ja, hundgate. Ja. Var det hans hund som hade bitit någon i grannskapet? Ja, det var han hade någon sån här kamphund. Hundfight. Ja, men det var typ det. Ja. Och så åkte de, nej det här är jättehemskt, men de åkte upp i någon hiss i så här, sitt trapphus typ. Och så hade någon chihuahua sprängt lös och bitit hans hund typ 3 gånger i ansiktet. Och då hade hans hund bitit tillbaka. Och han hund är en stor kamphund så att det hade liksom den lilla chihuahuan gått bort. Nej. Och så blev det liksom en nationell nyhet och ganska stor drev mot han och hans tjej. Så att han känner nog sig ganska otrygg där. Vilket gör att han har ett behov av att starta om i Sverige. Det här var väl dock tag sen. Alltså, jag får med det. Men oavsett så känns det som att han kanske vill göra ombyte eftersom man inte, alltså i alla fall man ser ju inte matcherna om man kollar på statistiken och där blir han ändå en offensiv spelare och det har blivit väldigt lite poäng på ganska många matcher. Ja, men alltså bilden jag får av Paulos, av dem, när jag har pratat med folk nu, det är väl att de erkänner väl lite att formen kanske inte är, den är inte 100. Så det ska väl ta lite tid, men inställningen verkar vara, han verkar vara lite irriterad på att det inte gick som han ville utomlands. Mm. Att han, alltså, visst, det kanske blir det så här. Han kommer bara till Göteborg för att liksom studsa och dra vidare. Men har en sån spelare verkligen rätt inställning, då kan de bidra med väldigt mycket. För att de blir aldrig bekväma. De vill alltid mer. Så verkligen. Vi såg ju vad han gjorde liksom i AIK. Det finns ju en höjd i alla fall i Allsvenskan. Så för Göteborgs del så får man ju hoppas. Alltså ni får ju hoppas på det bästa. Men det är ju svårt med spelare som inte har spelat så mycket matcher på senaste tiden. Det är alltid en risk. Ja. November 2022 var det tydligen hund. Ja. Situationen där. Men det är fin högerkant. Alltså jag gillar ju Oscar Pettersson väldigt mycket. Alltså jag gillade honom extremt mycket i BP. Alltså jag har följt han ända sedan Akropolis-tiden. Det är en otroligt bra spelare. Jag tycker väl att typ i BP att han kunde gjort ännu mer poäng. Han var deras vassaste avslutare. Men han är en högerfot som spelar ute till höger. Så det var inte ofta han kom in liksom i skottlinjen. Men sen har ju Santos som gjorde jäkla avtryck när han kom in förra året. 7 ass eller något sånt där. Och dessutom så han är ju någon form av wingback. Men har passat väldigt mycket bättre i vårt spel som en ytter. Och inte som en högerback. Så att frågan är lite, det är väldigt många som vill upp honom i banan. Och det finns väl verkligen en poäng med det. Nu ryktas det också om att vi ska få in en ny högerback så att säga. Så Mattias också, Johansson. Ja, precis. Men då har landslagserfarenhet. Och då kan man ju trycka upp Santos kanske. Exakt. Det är ju faktiskt ingen värvning. För det var väl lite Göteborgs problem liksom. Alltså att det fanns inte tillräckligt med alternativ framåt. Och det var ju Marcus Berg. När Marcus Berg inte gjorde mål där ett tag så var det ju
Sen kom ju McCullough in och Santos och det blev förändring. Och nu har man Pettersson, eventuellt Jonsson, flytta upp Santos, Paulus Abraham. Alltså alternativ, nu finns det ju alternativ framåt att laborera med. Så nu är det ju upp till tränaren. Vi måste gå vidare och lämna Blåvitt, tyvärr. Mm. För att vi har två andra lag, vi ska snart prata om Myggan. Men vi tar oss väl till IFK Norrköping då. Mm. Där vi har Andreas Alm som tränare, numera ny tränare. In där Glenn Riddersholm har fått lämna. Ja, vad ska man säga om Peking då? Elsa, vad känner du kring det här laget? Jävlar. De är ju som vanligt nu för tiden ganska svårplacerade. Ja, men de är ju verkligen det. Och jag tyckte också det var lite svårt att läsa deras insatser i kuppen. För det är klart att väldigt många ser det här uttaget mot Malmö där det var ganska stora siffror. Men i början av den matchen så stod de ju ändå upp bra. De gjorde det ganska länge i den matchen också. Så att jag tycker att de är svårtippade. Men däremot så är det ganska uppenbart att det händer väldigt mycket i klubben. Alltså om du kollar på den utlistan så är det väldigt mycket, man ska säga dödkött som man någonstans ville få ut. Och jag vet ju att man inte bara har byggt om och bytt tränare, utan man har ju ändå försökt fokusera på att få upp fler unga talanger, någonstans bygga om så att man går tillbaka till väldigt mycket det som jag tycker är Norrköping, alltså det vill säga talangutveckling, någonstans kunna få upp fina spelare som man också kan sälja till ett bra pris. Och de har ju också börjat jobba med en form av teknisk direktör och sådär. Så att de bygger om klubben, och frågan är om det inte blir ett litet ombyggnadsår. Men jag tycker ändå att det ska bli intressant att följa för, ja, men på första gången på ganska många år faktiskt. Alltså jag tycker Norrköping har hamnat i någon lite så här mellanmjölksfack. Alltså de senaste två säsongerna. Mm. Där är det liksom så här. Det var lite svårt att ta sig loss där. Ja, och men det ser man också typ på målskillnaden. Förra året 45-45. Det är så här, varken bra bakåt eller framåt. Året innan då 2022 40 mål. Alltså och släppte in 42. Mm. Så alltså, det blir ju sånt där fack där de är så här. De är inte så mycket bättre hemma än borta heller. Det är marginellt. Det är liksom 20 poäng hemma, 18 borta. 19 poäng hemma innan, 15 borta. Går vi tillbaka till 2020 så såg vi ett marginellt mycket bättre Norrköpings hemmalag. Där jag tycker att de ska vara starka. Visserligen hade de en Adegbenro, Levi och en hyfsad frisk Nyman. Mm. Så det är en fronttrio som är mycket vassare än Shabani, Nyman och Björk. Men jag tror för Alm så här, kanske är viktigt att hitta den där identiteten på hemmaplan igen. För att man spelar på plast och man förstår att vissa borta matcher på gräs kanske det är bättre att ha en inställning, vara lite mer cyniska, ta poängen och rym. Det behöver inte se så jävla bra ut. Men hitta den här identiteten på hemmaplan igen, där man liksom så här pressar högt mot alla gräslag som kommer, spela offensivt, låt matcherna sluta 3-2, 4-2, gå för det. För att jag måste ändå ge cred till Norrköping när jag har varit där. Det är så här, när kurvan sätter igång och spelarna känner av det momentumet, då trycker de ner vilket motstånd som helst. Mm. Man måste kunna leva på det lite mer, tycker jag. Känner du att de borde skulle behöva höja sin lägsta nivå lite grann? För när de är som bäst, då är de bra. För de har ju väldigt bra spelare. Straffstadsson, Nyman såklart. Vito Hammershemistrat är också bra när han har dagen. Jag tycker den där backlinjen, nu när Josef Sisa har kommit in, om han ska spela till höger med Max Watson och Eriksson. Det tycker jag är en stabil allsvensk backlinje. Det ska den ju vara. Så det är väl Lushako intressant, tycker jag. Absolut. Han var ju en av, han och Krasnicki, eller heter, säger man så, Krasnicki, ja. Det var ju de ljusglimtarna som fanns i Varberg. Absolut. Och han ville ha väldigt mycket boll på fötterna och liksom hitta. Jag tror att han och Trautarsson ungefär, de gillar att ha boll kanske lite samma yta, men Amadeus som ändå var kapten i VP, så de har ju försökt att liksom ta in fler spelare så att truppen kan bli bredare. Sen kan jag tycka att den är fortfarande inte kanske tillräckligt bred, och den är inte heller riktigt tillräckligt spetsig, för de träffar den spetsen för sällan. De skulle behöva några till som har samma kvaliteter. Jo, men hittar man en trygghet åtminstone på hemmaplanen, att här känner spelarna att man vågar spela ut lite mer, så kan man ändå ta ganska mycket poäng på hemmaplan. Vad hitta, för att de har publiken med sig, kurva med sig, då kan det sätta fart. Alltså de är bara lite för fega, tycker jag, på hemmaplan också, och varit senaste två säsonger. Men Tim Pritchard tycker jag är lite spännande också. Men vi ska släppa... En sista sak jag tänkte på också. Det är ju intressant, för väldigt många pratar ju om att Trausasson i år faktiskt ska gå ner och bli lite mer som en sexa och fokusera lite mer på att vara liksom spelförande och en intelligent spelare. Och det är ju intressant, för jag menar, så som man känner Trausasson så är det ju egentligen en väldigt snabb och liksom kvick spelare som har jobbat väldigt mycket från kanten tidigare. Så det ska bli intressant att se honom lite mer i en lite mer bakre roll. Det måste ju betyda att
mark fortfarande är is. Det kan man tänka sig. Alltså, ja, gissningsvis, ja. Det var väl korsbandet på honom, eller? Ja, när, stackaren, ja. Alltså. Så att, mm. Ja, han hade man velat se. Han vet jag inte riktigt hans status. Men vi ska släppa Peking där och gå vidare till IFK Värnamo. Som... Ja, de har ju också en ny tränare i Anders Mravac då. Och det är ju för att Kim Hellberg lämnade för Hammarby. Och det man kan säga inledningsvis om IFK Värnamo är ju att det är många ganska tunga tapp. Mm. Och hur de här ersätts, det är inte riktigt, det vet man inte riktigt än. Med tanke på att de spelare som kommer in har man lite sämre koll på. Mm. Men alltså, att tappa Oskar Johansson, Viktor Eriksson och Albion Ademi och Kim Hellberg. Precis. Den kvartetten är ju tungt. Det är väldigt tungt. Alltså det var ju, de var ju en stor anledning till varför IFK Värnamo slutade på den övre delen av tabellen. Till och med femma. Men så här, precis det du nämnde är vad som gör dem otroligt svårtippade. För att vi har inte så bra koll på de här ersättarna. Det är ersättare från lägre divisioner och kanske inte med så mycket erfarenhet av den här nivån. Men är de lika bra, ja då är förväntningarna igen på Värnamo att de ska vara ett övre halvan lag. Är de inte det, ja då är frågan hur pass långt ner kanske kommer de hamna. Så det är väldigt svårt, jag tycker de är väldigt svårtippade. De har ju ändå kvar Selkovic, Engvall, Tern som har mycket erfarenhet och sådär. Men jag tycker de är jättesvårtippade alltså. Och jag tyckte också att när man kollade på dem i kuppen, kanske framförallt matchen mot Halmstad, så tyckte jag att det var intressant för att de hade nog ganska mycket matchen i sitt grepp tyckte jag. Men det var väldigt svårt att kanske göra ett mål. Och det var ju kanske det som de var väldigt starka på under just Kim Hellberg som är väldigt duktig på att jobba med anfallare. Så det ska bli intressant att se ifall det blir någon form av skiftning i anfallsspelet och sådär. Ja. En spelare som inte riktigt fick chansen under Kim Hellberg som inte riktigt kommer in i elvan här heller, det är ju Kemdal som ändå gjorde det fint under första säsongen men sen har blivit lite i frysboxen. Det ska bli superintressant att se ifall han får lite mer minuter under kommande år och om han kan lyckas hålla sig skadefri. För det är också en hyfsat oerfaren tränare som kommer in. Han har ju varit interim i Norrköping. Sen är ju Enes, han är väl kvar där, eller hur? Ja. Enes Akmetovic, sportchefen. Som ju känns som en väldigt begåvad sportchef. Ja. Så det känns som att han har koll på vad han gör. Ja, men det känns som att han jobbade extremt nära Kim Hellberg också när de var där. Så det är frågan hur mycket det han kan implementera liksom i det här laget. Så. Men det är väl det som är kanske positivt för dem, även om man inte har superkoll på de spelare som kommer in, att Enes är kvar och Anders Mravac har varit i organisationen tidigare. Så de kan jobba på samma sätt. Ja. Alltså det är inte så stor förändring för de spelare som är kvar. Så det är ju mer att försöka få in de här nya spelarna ganska snabbt. Och Samuel Kotto är ändå en bra spelare på lån från Malmö. Så att det finns ju ändå någonting där. Men alltså ja, och sen måste man ju ändå poängtera att alltså så här, man måste ändå kunna prata om press. Alltså det är, alltså ingen förväntar sig ett IFK Värnamo att komma femma. Så de här spelarna kan ju liksom, alltså alla vi är tillräckligt smarta för att förstå att ja, de här tappen, de är tunga. Det kanske blir ett sådär mellanår för Värnamo och det får man ju köpa liksom. Så det är inte så stor press på de här spelarna att komma in och vara lika bra som Oskar Johansson. Det är ju svårt att ersätta en sån spelare. Så jag tror att det är skönt för en spelare att komma in och få känna att man kan jobba sig in i det. Ja, verkligen. Vi ska prata om Myggan, men snabbt då, med de lag som vi har gått igenom. Var slutar de i tabellen? Mjällby? Nia. Åtta. Klassisk Mjällby. De gick ju för sjunde placeringen i år. Blåvitt? Sjua. Och då är jag optimist. Ja. Jag säger åtta då. Jag har faktiskt någon som sexa i mitt hus. Oj. Ja. Ja, det är liksom positivt. Ja. Det är liksom lite sorgligt. Jag väljer att inte tro för mycket på det för att inte bli besviken i år. Nej, men jag hoppas att de motbevisar mig. Mm. Men jag gillar Ola Larsson. Jag vet inte, jag tror att han kommer göra bra där. Peking? Elva. Nia. Tio kanske. Okay, ja. Det är så marginellt med det där. Alltså, det är Värnamo förra året, en förlust och en vinst för två andra lag, så skulle de sluta 10 typ. Alltså, men, ja. Men det ska ändå göras. Men Värnamo. Ja, de slutar 12-13. 10? Jag tror att de ryker. Oj. Ryker det? Sen om de ryker via kval, jag vet inte. Men, nej. Han ryker. De tappen är tunga. Så är det. Men... vi ska pausa vår allsvenska genomgång nu och prata med
Myggan som inte är i studion utan han sitter hemma idag och myser. Är det skönt att vara hemma, Myggan? Ja, superskönt. Men jag saknar det såklart. Ja, jag förstår det. Vi saknar det också. Men det får funka så här idag då. Vi får acceptera det. Mm. Hur är läget annars? Det är bra. Jag var på ett gästspel av restaurang Lo från Malmö igår. Som var otroligt. Bland det bästa jag ätit i år. Och de öppnar på Skådegatan om 2 månader. Så att det är kul för oss. Stockholmare. Jag älskar den restaurangen. Jag har ätit där jättemycket i Malmö. Vad roligt. Jag visste inte att de skulle öppna i Stockholm. Nej, wow. På Skånegatan, mitt i smeten. Gud, då, där kommer jag hänga ofta. Hur får du alla de här inbjudningarna till restauranger? Jag bara är skön. Skön så bra. Fan, det är det som är problemet. Jag är lite, för oskön. Ja. Jag önskar att jag bara skulle gå på gatan en dag. Och någon bara, här, kom till Malmö ikväll. Prova lite grejer på Lo. Hade du hoppat på tåget då? Nej, det hade jag inte gjort ändå. Så det hade spelat roll. Det kanske är därför jag inte får inbjudan. De vill nog se det. Han kommer ändå inte att besa ner. Du måste vara chansa. Okej, nice. Men du, det var mycket fotboll igår. Vilken match fokuserade du på? Eller du kanske inte hade tid? Nej, men jag kom hem till andra halvlek av allting och såg väl mest på Wales-matchen. Det var den som var spännande. Just det. Wales-Polen. Ja, det var lite deppigt med slutet. Jag höll på Wales, tror jag. Men det är kul när det är kvalmatcher. Sist för Sabri såklart med den tidiga matchen. Men det är ändå häftigt det där med att det är en match, en vinnare, en förlorare. Det tycker jag är jättekul. Mm. Och det var Daniel James som blev den stora syndabocken, eller hur? Mm, exakt, väldigt, väldigt dålig straff. Nej, hemskt. Ja, det är ju på något sätt skönare då att i Grekland så är det ändå 2 som bommar. Så får de dela lite på ansvaret. Det där kan inte vara roligt för Daniel James. Nej, men precis. Och sådär, sista straffen, det var 50 straffen också. Allt annat hade suttit. Så att det är riktigt, riktigt jobbigt idag, tror jag, för Daniel James. Ja, men det var mycket fotboll igår, men vi kan se om vi hinner med och prata om det också. Men vi börjar med ditt tips. Myggans mitt i veckan, Janne, som vi kallar den då. Kreativt. Vad är det vi har att göra med? Vi hoppar till helgen. Allting är lördag, tror jag. Imorgon är stryktipset, så att vi får ta det lite omvänt kanske. Fulla möter sämsta Sheffield United. Den här Muniz topp är ju jättebra form. Jag tror det fortsätter bara här. Tycker att 1,70 är ett fint odds mot ett dåligt lag. Jag tror de vinner. Och sen så har vi Genova mot ett annat riktigt skitlag från Frosinone. Jag kan inte se att Genova förlorar. Den feger kanske någon gardering på krysset, men jag tycker den är jättefin i detta annars. Sist Frosinone vann var i mitten av januari, och de får nog inte göra det igen i år, känns som. De är väldigt, väldigt dålig form. Okay. Och som sista lag så har vi Lyon, som var så där sämst i Europa i höstas, men nu har de ju hängt på Europaplatser och möter en sån här mittenkollega i den här matchen, och det är viktigt att ge poäng, och jag tror de tar de här 3 poängen, för att ja, deras form är jättefin verkligen, så att 2 gånger pengarna på det är kanon, tycker jag. Ja, det här är en trippel i min smak. Det är färre handicap. Det är väldigt tydligt här. Supertydligt, verkligen. Men, jag tror det är till exempel tre bra grejer att luta sig mot på. Full hand på stryket också, så där tror jag kommer ligga rätt mycket ägg i den korgen. Just det. Ja, alltså full hand är ju bra. Och Sheffield är väldigt, väldigt dåliga. Så det är 1,70 tycker jag också är ganska snällt faktiskt. Jag har börjat så mycket, det var 1,89 någonting förut. Men till Sheffields försvar skulle jag säga att Fulham är ju rätt dåliga borta dock. Men de såg ju United borta till exempel, så att jag känner mig trygg i den. Mm. Väldigt mycket spelexpert-aura över den här trippen. Alltså, den vanliga tipparen spelar ju inte på Fulham, Genoa eller Lyon. Men är man som Myggan och har koll på allt, då hittar man de här godbitarna som ingen annan kikar på. För du kan ju kolla spelschemat i Italien. Den sista matchen du ens ser på spelschemat är Genoa Frosinone. Men inte om du är Myggan och spelexpert. Då är det den första du ser. Då hittar du värde. Man jagar värde. Och det här är 3 värdespikar, tycker jag. Det är faktiskt en bra poäng. Ja, om jag hade gjort det så hade jag nog landat i några stora klubbar. Du hade gett det på inte Juventus. Ja, otroligt svårt att gissa. Över 2,5 mål, sluta 0-0, ett skott på mål. Du har ingen aning. För du tänker bara att du ska titta på den matchen. Det är därför man har Myggan. Han hittar värden. Och det tycker jag att han har gjort här. Helt rätt, Sabri.
Värmer en ung mans hjärta. Ja, nej, men verkligen, de här vackra orden. Bjud mig på sån här restauranginbjudning så är vi kvitt. Vi är ganska nästan tårögd ut här. Ja, verkligen. Nästan när liksom blir blyg som en liten skolpojke. Ja, mysigt start på dagen. Men om nu Frosinone är så kassa, 1,94 på Genoa, det låter ju också härligt. Jag tror att man tar höjd för att krysset ligger också väldigt nära till, antar jag. Genoa kanske lite grann ingenmansland, inte så mycket att spela för. Och Frosinone på sista nedflygningsplatsen har allt att spela för. Men jag tycker ändå Genoa visar spelglädje. Sist var det 0-0 mot Juventus, jättefin match. Juventus kanske inte i toppformen ändå. Och nej, men jag gillar dem, det är skönt och roligt lag. Och kul att de är kvar i Serie A nästa år också. Känns också som att den sista spelet är, det är inte ofta de senaste 20 åren som man har fått 2-0-6 på Lyon hemma mot Rem. Men verkligen. Och det har ändrat sig. Jag gick emot dem mycket i höstas. De var jättedåliga. Det vände. Då var det ju Nice som var liksom Europas tajtaste lag. Det är ju Nice typ sämst och Lyon bra. Så det är verkligen så här. Det har hänt saker i den ligan. Så att passa på att ta dem nu när de är i den här fina formen. Det kommer nog hålla i sig resten av våren också. Höj. Värde. Om man hade frågat dig, då hade du sagt Lyon är väl där nere och slåss om kvalplatserna neråt. Det är ju den bilden man har eftersom man inte kikar så mycket den franska ligan. Nej, de slår som Europaplatser. Två gånger pengarna hemma. Ja. Fyra segrar på fem senaste matcherna för Lyons del och de ligger 10 i ligan och Rem ligger 9. Otroligt. Så, precis. Taget. Mm. 6,82 gånger pengarna. Ja, lilla rånet. Vi är överens. Vi är överens, mygga. Ja, fint när vi är överens. Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB, åldersgräns 18 år, och om man upplever problem med sitt spelande då finns stödlinjen.se. Men såg du, det var den matchen du såg igår, Wales Polen då, för det var ju... Jag jobbade. Du har alltid massa skärmar igång. Ja. Okej. Okay. För att den här matchen mellan Spanien och Brasilien, tog du del av den någonting? Ja, det gjorde jag. Det var ju den som var senast också, så den fortsatte ju ticka på under straffläggningen. Så det var ju väldigt, väldigt underhållande. Jag tror många trodde på målsnålt innan, men det visade sig att det var det inte. Och kul för, vad heter han, Endrick att göra mål för sin hemmaplan också. Precis. Ja, det var massa straffar. Det verkade rörigt och Paquetá avgjorde 90+7 och firade som att det var en VM-final. Det var en väldigt intensiv vänskapsmatch verkar det ha varit. Ja, verkligen. Och vad kul det var med han, pappan till Henrik. Hur gammal är han? Han är väl som, liksom 30. Såg jag inte. Okej. Okay. Nej, men det var, som sagt, fin match. Paquetá var jättebra till England också. Bäst på plan igår också nästan. Så kul att se han i landslaget. West Ham är inte superkul att titta på. Så att han får ju visa upp sig ordentligt här i landslaget. Och det är ju lite B-betonat Brasilien som lirade igår med mycket skador. Men gör det jättebra i båda matcherna. Så att, ja, men häftigt. Man fick stort på gången för Copa America. Däremot så hade du väl spelat där på att Portugal skulle köra över Slovenien. Och de blev ju alltså nollade. Slovenien vinner med 2-0 här. Ja, helt starkt av Slovenien. De var också bättre i andra halvlek jag såg. Men jag hade ju faktiskt bara vinst på Portugal. Inte ens mål, utan bara en helt vanlig vinst. Okej. Okay. Och var så långt ifrån. Så att, det är riktigt bra av Slovenien får jag säga. Portugal startade med liksom Joao Felix och Cristiano Ronaldo på topp med Cancelo, Vitinha, Neves, Dalot. Alltså det var ju inte samma lag som hette Sverige, men det är fortfarande ett lag som ska slå Slovenien med typ 4-0. Ja, men jag tyckte det. Och i och med att man hade streaken på 11-12 matcher utan förlust för Martinez, tänkte jag att den är ganska skön att hålla intakt inför mästerskapet också. Men igår så rasade det ihop totalt i den här halvlek. Mm. Lite oväntat. Så hade jag även liten peng på Skottland som tårdade till ordentligt med Nordirland. Lite kul då för oss Liverpool-fans att Conor Bradley fick göra ett mål. Inte vilket mål som helst, va? Nej, otroligt alltså. Otroligt. Shit. Man blir så glad för han i och med hans pappas bortgång hela tiden, så ska man heja på han lite extra. Har en fin mål. Just det. Men Myggan, vi var inne, jag och Axel, i vår gruppchat igår och Axel langade fram Norges liksom anfalls... Sexa. Mittfält och anfall. Och när man kikar på den där... När man kikar på Norges lag... Det är otroligt att de faktiskt är så dåliga.
Ja, men alltså, de hade alltså Ödegård såklart på mittfältet, Oscar Bobb på ena kanten som är en supertalang i City, Sörlott och Håland på topp, och sen bredvid Ödegård på mittfältet Sander Berge som ändå är en bra Premier League-spelare, och sen Mohamed Elneny på andra kanten. De sex ska ju vara mycket bättre än vad de är, tycker jag. Sen har de ändå så här där bak, så här, Östergård som leder Napoli och så vidare. Det finns ändå bra spelare överallt, tycker jag. Det är ett otroligt lag faktiskt. Ja, det är ett superlag. Det är ett superlag, men jag tror liksom nästa kval någonting. Det kommer ju snöa till för dem, det kommer ju sitta snart. Man har ju ajer så också. Jag är inte så orolig för dem. Nej. Nej, men jag verkligen, jag vet, det kommer att funka för det senare. Jag vet inte om det är tränare eller vad det är för fel, men det här kvalet var ju inte en höjdare. Men jag är inte orolig för dem. Nej, 1-1 mot Slovakien blev det igår, alltså träningsmatch. Håland brände straff. Ingenting klickade där för Norge. Sörlott gjorde mål. Men så ser det ut. Vi ska släppa dig nu igen och gå vidare i fotbollsmorgon. Men stort tack för idag. Vi hörs imorgon igen. Tack själva. Tack. Gör vi. Ja, vi tar en kort paus. Och när vi är tillbaka så ska vi prata lite silly season med Anel Avdic. Icing. Eller inte icing. Tjenare, hur är läget? Nej. Ingen fara. Han har bara fått en släng av SHL. Oddset, stolt huvudsponsor till SHL. Han kommer att bli en av världens absolut bästa backar. Bara så att ni vet. Ja. Mm. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att panik. Panik på riktigt. Säg att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Här inverterade jävla ytterbacken. Ska alla göra det? Ja, nej men allt man rör vid blir till guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätt och se här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga. Ja. Man känner okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Idag stänger det svenska transferfönstret. Vågar man hoppas på några riktiga... Elsa drog i hörlurarna och gjorde en fabbe. Anel Avdic har precis skrivit in i studion alltså, va? Vi ska väl prata med honom på länk. Det märks att han inte varit uppe och satt på länge alltså. Men idag stänger det svenska transferfönstret i alla fall, och vågar hoppas på några riktiga smällkalameller innan deadline. Och vilka sportchefer har gjort bäst respektive sämst jobb under den här vintern? Vi har mannen med svaren med oss denna morgon, Sportexpressens sillykung Anel Avdic. Välkommen hit. Tack, god morgon. God morgon. God morgon. Ja. Ja. Hur mår du? Ja, men jag mår bra. Det är premiärvecka också. Så att det är klart att det är extra studs i dojan. Man ser fram emot matcherna som kommer här under helgen. Få besöka alla arenor. Träffa alla spelare och tränare i liksom matchmiljö. Jag var på AIKs genrep igår också. Så att det har liksom varit lite smygstart med kuppen och genrep. Och sen är det ju såklart väldigt intensivt och kul med deadline day också idag. Ja. Fram till... midnatt. När det är deadline day, är det så att vid midnatt sen när du ber dig hemåt, du kanske är hemma, jag vet var du nu befinner dig. Man är lite överallt. Exakt. När du, är det liksom sovmorgon, du sover till klockan 1 imorgon, bara för att ta igen all tid som du har jobbat? Ja, men nästan. Alltså, telefonen ringer ju väldigt tidigt på morgonen. Men det är ju sådär, det är något självskadebeteende man har, att sätter man klockan för sent så kanske man missar någonting. Eller så kanske någon skriver när man sover. Och det, just det. Alltså man vill ju inte hamna i den sitsen där man har missat någonting för att man har slaggat liksom. Nej. Så att det kanske lite extra sovmorgon imorgon, men inte till 13, det är fan optimistiskt. Kanske typ så här 08:30 eller något sånt. Okay. Det är ändå premiärvecka så att man ska ju på Bayerns träning imorgon tror jag. Nej, det är Djurgården imorgon, så att det är alltid någonting efter det ändå. Vad är det för snitt sömntid? Men vad blir det? Jag vet inte exakt, men så här effektiv sömn. Alltså 4 timmar kanske, 5 timmar tror jag, effektivt. Och sen är man lite så här, man vaknar och... Nu är det ju också ramadantider, då är man ju uppe mitt i natten och käkar och sånt där. Så att det är inte så mycket sömn nu alltså. Nej. Men, så det är så du har jobbat länge nu, att du snittar 4 timmar sömn. Ja, nej men alltså...
Alltså, i klassisk barnförälder. Alltså, jo, jag tolkar det så även, men jag tänkte mer att det är jobbrelaterat också. Han lever livet, han har inga barn, ingenting. Ja, jag behöver mina 8 timmar. Nej, 8 timmar sömn, det var länge sedan. Kan inte minnas. Men det skulle bli skönt på ett sätt, med lite lugnare. Alltså efter att det är stängt nu, då vet man ju att så här, då är det stängt, ingenting kan hända. Ja, precis. Det är lite mer vanliga rutiner. Ja. Så det ska väl bli hyfsat. Finns ändå noll skillnad i det? Ja, det finns absolut en nyansskillnad i det. Så det klagar man inte över. Nej. Hur har det här fönstret varit då, tycker du? Jag tycker det har varit väldigt intensivt faktiskt. Då har jag haft olika perioder också. Det svenska är ju, det är ju rekordlångt. Mm. Så att det är ju väldigt, alltså, jag tycker att vi hade en ganska lugn period i slutet på, i början på december där och slutet på november. Och sen, det hände lite grann i samband med att allsvenskan var över, men sen blev det någon dvala liksom. Mm. Men sen tycker jag att det tog fart strax, alltså någon vecka innan jul där och mellandagarna. Och då var det liksom nästan ett nyhetsbatteri som man var tvungen att riva av liksom där med. Det var att AIK från Malmö, Häcken skulle ha en tränare. Paco Johansen klev in där, och sen var det väl Adam Lundqvist klar för Häcken. Alltså det var liksom många övergångar som tickade in, eller som började ta fart. Och sen var det ju lite, sen tycker jag att egentligen hela januari så har det hänt saker och ting i och med att det europeiska fönstret har varit öppet. Sen kanske det var lite lugnare 2 veckor efter 31 januari där, och sen har det tagit fart igen. Så det har gått lite upp och ner, men överlag tycker jag att det har hänt väldigt mycket. Mm. Sen tycker jag också att det har varit ett väldigt spännande fönster ur perspektivet att svenska klubbar har ju sålt sina spelare för extremt mycket pengar. Mm. Och det är någonting som jag hoppas att allsvenskan kan bygga vidare på inför sommaren och sen nästa vinterfönster. Att liksom det här blir kanske någon nästa nivå på hur klubbarna säljer. Att det känns som att vi har kommit någonstans, eller närmat oss någon form av ny nivå. Mm. Och det är positivt, så det tar jag med mig. Ja, på så sätt är det väl nästan ett historiskt fönster. Ja, med Sonko till Gent för liksom 85-90, Bergvall, Jonah Kusiasare för 60 till Bayern München. Det har varit många, men liksom, nu är Jay en ung spelare också, men han går på lån. Men alltså, mycket talar ju för att Lorient kommer köpa loss honom. Ja. Och där kan det ju bli liksom upp mot 80 miljoner kronor, det är helt galet liksom. Mm. Så att på så sätt har det ju varit väldigt stora summor i omlopp kring våra unga spelare, och det tycker jag är väldigt häftigt. Och då ska man ju ha med i beräkning att vi har, alltså, alla har inte ens lämnat. Vi har Nanasi kvar, vi har det finns ju ett par talanger kvar i Häcken och Elfsborg och så. Så att det kommer fortsätta hända mycket i sommar, men jag tycker att det är häftigt att vi har kommit en satt nivån lite grann kanske. Ja. Får du många lagsupportrar som skriver till dig så här privat? Vad händer med mitt lag? Och bla bla. Ja. Vilka skulle du säga har varit mest stressade det här fönstret? Alltså det är en bra fråga. Jag tycker det har varit rätt utspritt. Alltså jag har fått mycket från Gais också. Så här, vad händer i Gais? Och bara så här, det är rätt lugnt liksom. Jag är inte van vid att jobba med Gais. Svårt med bomber i Gais, tänker jag spontant. Men det har varit rätt utspritt. Men det är klart, det blir ju någonstans väldigt mycket topplagsfokuserat också. Malmö FF, AIK, Djurgården, Hammarby, Blåvitt, Elfsborg. Så att det har ju, det känns som att det är väldigt mycket kring topplagen. Men så är det också så här, vad händer i Sirius, vad händer i Mjällby, vad händer i Gais? Alltså du vet, de här, det är kul att se att den fanbasen också brinner för Silly. Så att, jag tycker det har varit skön spridning på det faktiskt. Vilken övergång har förvånat dig mest? Bra fråga, då måste man nästan tänka tillbaka lite. Men kanske ändå att, där får man ändå nästan svara på, får välja två då. Valdimarsson, att han skulle till Premier League, det kanske inte jag var så där jätteinställd på. Men när det plingade till i telefonen den morgonen och att man fick höra att han skulle till Brentford för över 40 miljoner, då var man ju så här, fan. Där var man inställd på typ Belgien eller något sånt. För det var ju väldigt mycket rykte om Anderlecht, Brygge, Genk och sådär. Och då tänkte man väl, men det blir väl ett lagom steg och sådär. Men Brentford såg jag nog inte komma. Sen tycker jag det är häftigt att Bosse har kunnat lösa Tobias Gulliksen och Tokmak också. Mm. Tokmak är ju sån här spelare som man, som Silly Reporter har. Alltså det är ett namn som du får varje fönster till. Okay. Han ska till AIK, han ska till Bayern, han ska till Djurgården, han ska till Malmö.
Det har varit på tapeten många gånger. Jag minns, det var något fönster sen då han blev erbjuden till MFF och de inte riktigt ville gå för honom för att han passade inte in i själva profilen. Så att, ja, sen har det varit i AIK. Hans namn har liksom varit i ryktes, vet du, floran. Så att han till slut landade i Djurgården, det är faktiskt kul ur det perspektivet. Att han äntligen då är hemma i Allsvenskan då. Mm. Just det. Sen, ja, men så det är väl kanske de tre då. Ja. Och om vi ska vända på det lite grann. Alltså att svenska klubbar har sålt så har de ju faktiskt investerat sjukt mycket i unga spelare. Ja. Och det är ju helt rätt väg att gå. Alltså att Djurgården hostar upp 20 miljoner för Gulliksen. Det ser jag som, det är en bra affär. För det, du kommer kunna göra plus, alltså du kommer kunna sälja honom för en högre summa i framtiden. Även Häckens investering i Zeidan Inossa för 17,5 miljoner och sen har de tre till i bonusar som blir totalt 20. Det är också häftigt att se bara liksom några dagar efter att de har sålt Sonko till Belgien. Så att, kul att de investerar i unga liksom, talanger. Mm. Tror du att vi kommer se en trend nu när du ändå säger liksom, Djurgården säljer dyrt och Bayern säljer dyrt och de lite större lagen säljer väldigt dyrt. Tror man kommer se en trend av att när de vill värva inom Sverige liksom för mindre klubbar att de hostar upp priset lite. Alltså jag tänkte han från Västerås till Djurgården här, Åslund, det är 10 miljoner ungefär. Ja. Och han har aldrig satt sin fot i Allsvenskan. Till och med lite mer, det är väl med någon bonus där på 12 nästan. Alltså det är ganska mycket pengar för en spelare som... Men tror man kommer få se en sån trend? För det är ju bra att lag säljer dyrt. Tror man kommer se en trend och liksom så... Det är lite Premier League-aktigt över att du vet, de ska sälja... Nu vet de att det är City som kommer, då går priset upp. Ja, just det. Nej, men jag tror att man kan ta en parallell till Omar Faraj. Den övergången blev ju inte av, men... var ju en sån spelare som var på gång flera gånger här under vintern att lämna. Det fanns bud från Debrecen, det fanns bud från... alltså det fanns ett ganska brett intresse på honom. BP försökte ju där efter att de hade sålt Zeidan. Men där ville ju Berntsen ha 15 miljoner. Mm. Och det är ju ändå... Mm. Alltså det är ändå en spelare som kanske inte öste in mål förra säsongen. Nej. Men som man ändå ser ett värde i att... Killen är ung, det finns mycket att ta av. Och nu har vi ju sett under försäsongen att han har växlat upp lite grann. Så att, faktiskt. Ja, det har vänt. Det har vänt lite grann där. Så att absolut, du är inne på någonting där. Jag tror också att det, när man pratar med klubbarna så är det så här, det är dyrt att handla inom Sverige. Det känner sportchefen också, det kostar. Men det behöver inte vara speciellt dåligt heller. Nej. Vi ser det här, så är det i inkolumnen där, då är det bara liksom de största omgångarna sett i namn. Stora spelare som har anslutit och sen ut så är det lite mera prislappar som det är sorterat efter. Och så ser vi lite rykten och nya tränare. Vad skulle du säga? En sak som jag tycker är lite intressant, och vi pratar just om BP, det är att det känns som att de har gjort grejen att de säljer alltså spelare till andra stora lag i Allsvenskan. Sen lägger in liksom en övergångsklausul som ändå gör att de får ut väldigt mycket pengar sen när de säljs vidare. Att istället för att de någonstans utvecklar och kanske säljer direkt dyrt ut till utlandet, att de ger tiden i ett topplag i Allsvenskan. Mm. Skulle du säga att det är liksom en medveten strategi eller... Jag tror definitivt att det är en grej som de har pratat om internt. Att de får... Dels att de kan få större utväxling om de kanske släpper Lukas och Kusiasare till AIK respektive Djurgården. Och sen att de vet att större Stockholmsklubbar eller topplag generellt i Allsvenskan är väldigt bra på att ta betalt. Mm. Och att de då med hjälp av en högre vidareförsäljningsklausul kan få in viktiga miljoner. Så att jag tror att det är definitivt att de har pratat så i fallet kring Lukas och Kusiasare var ett specialfall ska vi faktiskt säga. Det, i och med att det var infekterat mellan AIK och BP där Manuel Lindberg liksom skänkte dem en klausul på 35% eller vad det nu är. Eller 30. Men generellt så absolut så tror jag att det är någonting de tänker på. För att jag tror inte att BP kan... Det är klart att de kan ta bra betalt. Men jag tror inte att de har... Har du sålt för mycket pengar innan? Har du sålt spelare för 30, 40, 50, 60, 70 miljoner som topplagen har, då kan du också kräva de summorna när Bayern ringer om Kusiasare. Men det blir ganska svårt för BP tror jag i det skedet att säga att vi ska ha 60. För då kommer de kanske att men ni har inte sålt för så himla mycket, ni är ett bottenlag. Det finns ju alltid olika påtryckningar från en köpande part också. Så att jag tror definitivt att det är någonting som de har pratat om och det har varit framgångsrikt för BP. Mm. Så att det är bara fortsätta med det tycker jag för dem. För deras skull. Finns det liknande klausuler i Inossa-fallet också?
Ja, alltså jag har ju hört att Zeidane Nossa, att BP har en vidareförsäljning där. Sen ligger det väl den på, jag tror inte att den är på 30, den är väl kanske snarare på spannet 10-20 där någonstans, 10-15 ungefär skulle jag gissa. Det var jag hört. Men om man tittar på senaste ryktena då, Anders, så ser vi Fredrik Winter, Wendersson, Sebastian Jarl, alla Hammarby. Att det är Hammarby som känner kanske att de behöver agera mest här nu när det ska... När det drar ihop sig idag, vad tror du där? Hur mycket Hammarbyare in kommer det komma idag? Jag tror väl att minst en spelare. Sen har de väl pratat om internt att de har ju försökt lite grann med vänsterback och har också letat efter en sexa. För de tycker väl att de har inte riktigt hittat den här perfekta spelaren som kan ersätta Sadiku. Och de behöver lite muskler och lite fysik där på mitt. Och där har de bara Hammar. Även om de säger att men Oskar Johansson kan spela sexa, så fattar ju alla att de behöver lite mer muskler där. Ja. De har försökt med Wendersson i fredags. De har ju pratat med Värnamo tidigare i vinter, men det konkreta budet kom faktiskt i fredags. Ja. Men det blev ju tvärnej, toknej från Värnamos sida. De kommer inte sälja honom om en köpande klubb kommer med 30 miljoner med liksom... det är liksom det är symbolvärdet att behålla Wendersson för Värnamo är större nästan än att få de pengarna och sen kanske inte kunna ersätta honom i våren. För det kan kosta ganska mycket. Så där gjorde de avvägningen att Wendersson behåller vi. De har förlängt kontraktet med honom och dessutom har de ju sagt nej på... Det har ju funnits flera bud från Lilleström också under den här vintern som de har nobbat. Så att honom har de hållit riktigt hårt i. Så att... Det var ju värt ett försök från Bayerns sida. Kim Hellberg ville verkligen få in honom. Ja. Men det var ju tyvärr ett omöjligt uppdrag då. Just det. Sen kan man ju säga där att det sista jag hörde är att det verkar som de går all in för den här Fredrik Winter då. Okay. Från Augsburg. Att de har släppt Jarl lite grann. För att det är för många nobbade bud där. Alltså, de har inte riktigt kunnat prata. Christian Sund vill inte släppa honom. Nej. Och då har de gått all in på Fredrik Winter då. Så att händer inget sjukt här så förväntar jag mig nästan att Winter blir klar här under dagen. Kanske att Hjelmberg överraskar lite grann, det vet man ju aldrig. Men signalerna jag har fått är att i alla fall att de utgår ifrån att man ska säkra en spelare in. Kör du. Nej, men Bayern känns ju verkligen som den klubben som skriker lite mest efter nyvärv. Speciellt nu när de sålde Mikkelsen också och fick in lite stål. Det känns som att Bayern-supporterna verkligen liksom... Och att de har haft en tung försäsong och knappt varit en match. Det tillför väl också att man känner att en desperation kanske, att det här funkar kanske inte. Ja, framförallt försvarsspelet har man ju sett att det har brustit. Sen har de har ju saknat Kurtulus där och han får med nästan en månad nu innan han är tillbaka. Han har inte spelat fotboll på, alltså, som han ska på nästan 2 månader här. Så att de behöver ju verkligen förstärka försvar. Jag vet ju att Kim Hellberg har ju... vill att ha in ytterbackar också för att spetsa till konkurrens. Där försökte man med Jahaz och hade samtal med honom, men kände väl att vi har ju fan 3-4 stycken här. Vi har Kralj, Strand, Linares och Pinas som kan spela till vänster. Då blir det svårt att trycka in Mohanad också. Just det. Men de har ju varit ute efter såna här lösningar på vägen på ytterbackspositionen. Försökte ju med Dybvik Mätta också från Groningen. Norsk ytterback, men han startar ju Groningen varje match och de ligger trea sist jag kollade och är nästan på väg upp till högsta ligan, så att de ska släppa honom i det här läget var också otänkbart. Så att de har ju försökt här på slutet hitta olika alternativ till vänster men inte riktigt kanske lyckats. Jag är väl inställd på att de löser det mittback, så får vi väl se om de kan överraska. Sen kommer det hända saker här. Tittar vi på den här listan så är det ju saker som har varit i pipen. Gais försökte med Dino Salihovic från Norrköping, men där blev det ju tvärnej i och med att han har fått chansen här i kuppen, gjort det väldigt bra och de gillar vad de har fått se, så att då behåller vi honom. Aron Stoch Rydell i AIK är också en sån där som pratade med Berntsen igår efter genrep. Han sa att det kan hända någonting och där 17 år gammal. Ja, 17 år gammal från FC Nordsjälland. Ytter ska vara väldigt lovande. De verkar gilla honom väldigt mycket internt i AIK. Han vill lämna Danmark, men där verkar det som att, jag skrev om det lite igår kväll också efter matchen, att AIK har velat betala 1 miljon kronor medan FC Nordsjälland då kräver runt 1,6-1,7. Där handlar det om att de vill täcka upp för alla investeringar de har gjort och så att de går plus minus noll på den affären. Ja. Så där är lite grann sådär, vem kommer släppa till? Men förmodligen kommer de lösa det under dagen, så att jag skulle bli väldigt förvånad om han inte presenteras ikväll eller kanske imorgon. Kommer det bli någon bomb idag då?
Ja, men alltså, kommer det ändå något oväntat? Kanske. Just något sjukt rykte. Ja, men kanske. Man vet ju aldrig. Det är, jag ska inte säga att det är helt omöjligt. Men mina förhoppningar är inte skyhöga. Men nej, kanske. Det har, man har fått vissa namn till sig här under morgonen. Ska kolla upp dem lite grann. Det kanske kan... Vilka är det då? Nej, ingenting jag kan, ingenting jag kan släppa nu. Ja. Men konkurrenterna kanske sitter och lyssnar. Då kan man inte bjussa på någonting. viska. Okay. Så att det kanske kan hända någonting. Jag vet att Häcken har ju haft väldigt mycket snack om att de ska ta in en mittback. Där försökte man med Ekpolo som kan spela både i mitten och till höger. Ja. Där fick de budnobbat på 3 miljoner kronor för att Apollon inte ville släppa honom. Kanske att de har, att de gör ett nytt försök där eller testar ett annat namn. Värnamo kommer inte släppa Victor Larsson till Tromsö. Okay. Så att den är nog stängd. Och Sirius vann ju kampen där om Victor Ekström från Täby. Så att då blev det så att då stannar Victor. Jag fattar att Värnamo inte vill släppa några fler spelare. De har blivit lansade på det ganska mycket. Ja. Ja. Sen är det väl Blåvitt då, det här med Mattias Johansson. Ja. Den tycker jag är väldigt, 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 väldigt märklig. Alltså. Okay. Ja, alltså... Jag tycker de har gjort överlag ett väldigt spännande fönster med Pynt. Pynt tror jag kommer vara... Ja. Jag tror att i sommar kommer vi prata om honom som en av de mest spännande spelarna i Allsvenskan. Ja. Och där det finns det ju en klausul också. Ja, precis. Man är bara lån till sommaren. Ja, precis. Ja, men det finns en... Ja, och där tror jag att... jag vet att flera lag har varit på jakt efter honom. Och okay. Sådär. Så att det är en bra spelare, tror jag. Ja. Eller vad jag har hört, eller framför de jag har pratat med. Och det lilla man har sett... Skellerup tycker jag att de har gjort också. Det är liksom, alltså det är bra investeringar. Unga spelare, utvecklingsbara. Jag fattar att man tar in den här Anders Christiansen som jag skrev om igår där med lån från Sarpsborg. Det är ju vad det är när Dahlberg är liksom korsbandsskadad. De behöver bara lösa en keeper. Ja, men att man plockar in Mattias Johansson, alltså det är ingen dålig spelare, men att han har inte spelat fotboll på ett år typ. Okay. Och så han har varit klubblös sedan förra sommaren. Och nu sitter man på två högerbackar som är 30 plus i Salomonsson och i Mattias Johansson. Jag rent åldersmässigt och liksom strategiskt tycker jag väl att det inte är det bästa kanske. Så man har ju Salomonsson där också, för vi pratade ju om Santos som högerback och att man då med Mattias Johansson kan trycka upp honom kanske eller hitta någon annan konstellation, men Salomonsson finns ju också där. Ja, men verkligen. Och grejen med Emil är ju att han är verkligen en trotjänare som är... Alltså extremt omtyckt bland supportrarna och väldigt många tycker om Emil väldigt mycket. Men man har liksom blandat och gett lite under förra säsongen och kanske inte riktigt letat sig in i startelvan. Och det verkar ju inte riktigt som att Jens tror på honom så mycket med tanke på att man letar så många andra alternativ än att faktiskt spela honom. Mm. Så att det känns som att det ligger någonting i det. Ja, men Johansson är säkert kortsiktigt ett ganska bra alternativ. Nu vet inte jag statusformen på honom med tanke på att han inte har spelat fotboll på väldigt länge, men... Men långsiktigt så är det kanske inte det där perfekta valet. Men han är nära eller? Ja, det sista jag hörde var att det kan bli av här under dagen. Så att, sen får vi väl se. Jag skulle bli förvånad om den spricker. Men vi får se. Och sen har ju Mjällby säkrat upp Jakob Killerich också. Det är en totalt okänd dansk från andra ligan, Kolding. Men Hasse Larsson kände väl att han behövde komplettera försvarslinjen med någon dansk. Så att... Han är nog säkert skitbra. Ja, 1,90 vänsterfotad alltså, fick man höra av Jakob. Danska andra ligan. Såg hård ut på träningen andra igår. Danska ligan håller ju samma klass som liksom La Liga, så det är väl skitbra. Alla som kommer därifrån är ju som du var inne på, Sabri. Ja, det är... Nej, men där fyndas där konstant. Där kan man ju fynda, alltså fråga Sirius med liksom Wessam Abali och så att det är en väldigt spännande marknad för de som har varit mest framgångsrika där genom åren, alltså senaste två åren, det är väl kanske Kalmar och Sirius då. Med tanke på vilka träffar man har fått på Rajovic och inte Röjker därifrån också. Dess, ja, Röjker också, precis. Från FC Fredericia. Ja. Där måste jag lyfta fram BP också. Jag tycker de har gjort smarta värvningar med Adam Jakobsen. Jag tror att, nu har inte jag sett honom, kan inte jag påstå att jag har koll på honom. Men jag har bara sett statistiskt att han låg i toppen i liksom Obosligan. Och, eller jag vet inte om de heter Obosligan, kanske i norska andra ligan. Skitsamma, andra ligan i Danmark, det är lättare så. Och Fredrik Christiansen och vänsterbacken, som det skulle kunna vara en ny Jensen. Så att de verkar också, de har ju hittat bra spelare där förut. Alltså Jensen har ju varit en av Allsvenskans bästa högerbackar, får man väl ändå säga, sista året här. Så att på förhand spännande värvningar av BP också. Jag tycker att man kan nämna de lite mindre lagen också. Men vilka har gjort det bästa, tycker du? Ja, men jag tycker
allra bäst får jag väl ändå säga att Malmö och Djurgården har gjort. Någonstans. Det är svårt att blunda för att Malmö plockar in Stryger Larsen och Botheim. Alltså de visar ju bara att de är en maktfaktor. Och kan värva från en annan hylla, kan investera helt... alltså, det är en annan liksom prishylla och så. Så att väldigt, väldigt, väldigt imponerad av vad Malmö gör. Och kul att se dem satsa. Det är ändå CL-kval här och de rustar ju verkligen. Sen tycker jag väl också att jag gillar verkligen Djurgårdens fönster, det måste jag säga. Häftigt att de investerar i Gulliksen, Åslund, bra värvningar i Miro. Alltså det känns genomtänkt. Lidsholm har varit klockren på mittfältet. Jag tror att han kommer vara en av de bästa mittfältarna i år. Och sen också så här sista dagarna här med Tokmak och så. Att det är en spelare, kommer han i form och är han där han var när han var i Ferencvaros, då tror jag att han kommer leka med Allsvenskan. Alltså många gånger. Och så har de ju fått in Albin Ekdal. Som ju i dagsläget inte är den man först tänker på. Vilket är oväntat när han värvades. Ja. Han har inte fått så här jättemycket speltid här. Där är ju Kim och Tolle väldigt konsekventa med Schiller och... Jag höll på att säga Mang Eriksson, men så är det absolut inte. Med Lidsholm och Bergvall, precis. Så att jag tror att det kommer fortsätta så. Sen får vi väl se om Ekdal får en öppning här, om vi någon skada avstängning och kan ta chansen. Men det är också en klockren värvning att ha i laget. Alltså han kommer ju höja, dels höja nivån på träningarna, dels vara en perfekt grabb att ha i omklädningsrummet också. Så får vi väl se vad som händer med Mange. Han var ju på väg bort här till Värnamo faktiskt. Fick ett kontraktsförslag från dem. Och Simon Tern som, vad jag hörde, gjorde allt vad han kunde för att övertala Mange till Värnamo. Men där vart det ju lite svårt. Han är rotad i Stockholm. Jag tror det är villa på Ekerö och mår skitbra här. Det är också svårt att pendla till Värnamo på daglig basis. Så att där blev det att han är kvar här under våren. Sen får vi se vad som händer här i sommar om han känner att, nej, nu behöver jag fundera för att jag har spelat 5 minuter här. Det känns inte som att han kommer få så mycket speltid. Nej, jag tror inte det heller. Alls. Så att jag tror väl nästan att, jag blir gärna motbevisad. Då hade varit väldigt kul om många var kvar. Men jag tror någonstans att man fattar själv att i fotboll behöver du ju spela. Och får du inte det så behöver du ju se över din framtid. Var du inne på någonting? Nej, men jag tycker det är ganska intressant att det känns som att bossen blev ganska kritiserad i början på fönstret och många som undrar lite vad han pysslar med. Och så går det liksom 1-2 månader och så svänger det helt när de också gör några bra inledande matcher. Och det kanske säger någonting om att man som supporter ibland kanske också behöver ha lite tålamod. Absolut. Man sitter ofta där i december på händerna och bara, varför händer ingenting? Ja. Eller varför händer det så här mycket? Men ibland kan det också bli väldigt bra. Ja, verkligen. Ja. Nej, men jag minns ju när man när det har varit liksom, alltså rapporter om att den ena efter den andra lämnar från förra året, alltså Carlos Gracia och Bergström och allihopa liksom från förra vinter- och sommarfönstret, Kaib till Elfsborg och sådär, då har det varit sådär, ja men Bosse och det har varit, jag har ju märkt också när man har skrivit om det att det har funnits ganska bred kritik mot Bosse. Olofalk tillbaka till BP direkt. Ja, många sådana exempel. Milleskog också. Ja, men han har ju haft en... Det är ju tydligt också att de har haft en plan internt. Att de vet hur de ska göra för att höja nivån på truppen. Och vara där de vill vara till den här säsongen. Så att de har gjort ett otroligt bra fönster, får man ändå säga. Så att det är man ju... Ja, det är hatten av där till Bosse och kompani faktiskt för... För deras värvningar. Så... Vilket tycker du är bästa värvningen? Stryger Larsen. Ja, men jag får väl säga Stryger Larsen och Gulliksen tror jag. Fast han är inte den roligaste. Alltså Stryger Larsen är ju så här, han är ju liksom topp. Alltså, så jag tycker typ så här, Gulliksen, det är ju ändå det är lite mer intressant. Ja. Typ se vad han ska göra. Och så här. Jag tror att Botheim kommer vinna skytteligan. Så att jag korrigerar alla mina svar och säger Botheim. Jag tror Isak Kiese Thelin. Han kommer ju ta straffarna fortfarande. Då vet man. Det är 5 Botheim, straffar på Malmö kanske i år. De kanske börjar liksom dela på det. Tror du det? Jag tror att han ger bort dem. Fast Botheim kommer ju, han är i form, då kommer han ju, förr eller senare kommer jag gå fram till Isak och bara, du kan inte jag få, jag är igång. Ja. Nej, det tror jag inte.
Eller tvärtom att han känner Kiese att han Boateng tror jag kommer vara riktigt vass. Jag gillar vad jag har fått se här under kuppen. Och han är klinisk. Sen är det värt att nämna Arber Seneli också. Ja, precis. Tänkte komma till honom. Alltså det är en otrolig värvning som Andreasson gör där. Alltså han är ju, normalt sett ska han vara ute i Europa nu. Men hade det inte varit för de här turerna i Turkiet så hade han nog kanske fortsatt varit en utländsk utlandsproffs. Så att det är en väldigt bra förstärkning för dem. Och jag menar att de har tappat Bernardsson och Ockels. Nu kommer man ju kanske inte ens känna av det så himla mycket med tanke på att Arber är där. Så att det tror jag är en topp förstärkning. Isak Pettersson också, fan. Det var en period när de släppte in väldigt mycket mål. Men utifrån vad jag såg så var det inte så många liksom, det var inte så att Isak kastade in bollarna själv i mål, utan det var ju mer att försvaret inte var samspelt och sådär. Men jag tror att överlag så är Isak en väldigt bra ersättare till Hakon. Så att Elfsborg gör mycket rätt också, tycker jag. Det var bara lite, jag såg någon match här mot Degerfors, han är lite svag i luftrummet. Tyckte jag. Isak mot Degerfors, han är inte så lång. Nej, det är han inte. Jag gillar honom som keeper. Jag tycker Valdersson är bättre, men Isak Pettersson är ändå Ja, det är en annan typ av målvakt, men alltså båda är ju riktigt bra. Men hur bra tror du Elfsborg blir i år då? Jag har dem som, var det 3 eller 4 tror jag, okay. Något sånt. Så att jag tror att de kommer vara bra i år också. Det är ett lag som har sin, alltså de har ju tappat många spelare, men de har fortfarande väldigt många kvar från förra året och fått behålla Jimmy. Och kan bara liksom bygga vidare egentligen på 2023. Så att jag tror att de kommer vara väldigt vassa. Och har värvat smart också. Den här nya islänningen tror jag kommer vara väldigt bra också. Terry Jegbe ser det väldigt intressant ut. Man förlängt med Frick, får vi inte glömma. Såklart. Riktigt. 2026 eller 2027 var det nu var. Så att, ja. Nej. Elfsborg tycker jag man ska prata väldigt mycket om i år också. Men det blir ju kanske så för den breda massan att de tänker nu är de svaga för de har satt av många. Men jag tror nog att de är att räkna med, absolut. Men jag tänkte bara, vi ska avsluta med Annel. Nämligen, men jag tänkte bara fråga dig om det är, du har inga sista, något som du kan ge oss, något spännande rykte som du har hört eller... Ja, men alltså AIK kommer låna ut ett par killar här idag. Okay. Sen får vi väl se exakt vilka. Men jag tror väl att det finns goda chanser till att både Hammarby och AIK släpper några unga spelare. Jag hörde bara att Hammarby har planerat för ett par utlån från eventuellt A-laget. Och att även AIK kommer låna ut någon. Djurgården tror jag har stängt, Malmö tror jag har stängt också. Göteborg kommer få in Johansson om allt går som det ska. Bayern kommer få in den här Fredrik Winter, mycket talar ju för i alla fall. Ja. Kanske att de överraskar. Det är väl den, om det finns plats för en bomb någonstans, då är det ju Hammarby. Okay. Då är det Hammarby, tror jag. För där har man ändå uttalat internt vill ta in flera på positioner. Man har pratat om 1-2 spelare. Och fram tills igår så var det ju snack om bara en. Men jag tror att det är klubben som jag har fått till mig flest namn. Jag har fått till mig 2-3 utländska namn redan igår under genrepet när AIK mötte Vålerenga. Som jag behöver följa upp idag. Så att där kan det ju faktiskt hända saker mer än bara vinter. Sen får vi se. Men ska det till någon kioskvältare, då är det väl på Söder då. Ja. Så att det är väl det jag kan säga. Och kanske Häcken då med mittback. Spännande. Grym. Wow. Ja, men vilken bra genomgång. Ja, matig. Ja, verkligen. Men jättebra. Stort tack för att du kom hit, Anna. Tack. Och jag kör hårt. Dig en god natt sömn i natt. Ja, vi får väl se. När det fönstret väl stängt. När det plingar till imorgon. Du får i alla fall 6 timmar. Ja, jag hoppas det. Ja, det är bra. Vi ska gå vidare nu i fotbollsmorgon. Och så här är det ju att för en vecka sedan så breakade Jan Andersson i den här studion att han har något på gång. Och nu kan vi avslöja uppdraget. Och det gör vi genom att titta på en presskonferens med Janne. Då kör vi. Välkomna hit.
Som ni vet så lämnar jag rollen som förbundskapten här förra året efter 7,5 år. Och har ju funderat lite grann på vad jag ska göra nu. För några veckor sedan så fick jag ett erbjudande som jag inte kunde tacka nej till. Ett fantastiskt erbjudande. Som innebär att jag skulle få vara med och utveckla ett ganska ungt lag, men med en enorm potential. Och det handlar om, det är BCF, alltså Barncancerfondens lag. Jag har fått äran att bli förbundskapten för det laget, och det är under årets fotbollströjefredag som går av stapeln den 12 april. Och de jag har tagit ut till detta är följande. Målvakt Benjamin. Backar, det är Noel, Valle, Valdemar, och där skulle du också haft med Knut. Knut är inte med oss längre, och i samspråk med familjen kommer han dock ha kvar sin plats i laget. På mittfältet där har vi Alva, Levis, Lexi och Alice. Och slutligen som forwards, Martin och Nora. Det här härliga gänget, 4-4-2 i utgångsläget spelar vi. Några frågor? Marley Pim Ullberg, hej. Hej. Alice, berätta lite om Alice och hur du tänkte och sådär. Ja, Alice är ju som vi vet en snabb och teknisk yttermittfältare med väldigt bra egenskaper. Just nu befinner hon sig i en tuff behandling, men... vi räknar med att hon kommer vara fit för fight inom kort här. Och kunna vara med och bidra på det sättet som hon alltid gör. Både på planen och utanför planen. Tack. Janne Melin, hej. Ytterbacken Valdemar där då. Minst sagt ryktenas man. Flera transferjournalister jag pratar med nu har ju påstått att han är ju en läkarundersökning från ett nytt treårskontrakt med en ny klubb här. Hur påverkar det hans fokus under samlingen? Jag är helt övertygad om att det inte påverkar honom alls. I varje fall inte negativt. Alltså det är ju en del av fotbollsvärlden idag. Det är ju att man det är rykten om övergångar och klubbbyten och så vidare. Valdemar är ett superfops. Alltså han är oerhört professionell och fokuserad när han är med oss. Så att jag räknar med att det inte alls ska påverka honom. Tack så mycket. Therese Pettersson, hej. Det har ju spekulerats om många andra välkända namn som skulle ta över BCF. Varför valde de dig? Ja, det får du fråga dem om. Jag är väldigt tacksam över att jag har fått frågan, och det var ett jobb som jag absolut inte kunde säga nej till. Alltså jag är oerhört stolt och hedrad över detta. Det är ett av de mest attraktiva jobben man kan ha som fotbollstränare. Så att jag och tillsammans med det här härliga gänget kommer göra vårt absolut bästa för att det ska bli så bra som möjligt. Tack, och en snabb till då. Lukas Bergvall, hade inte han varit perfekt som en fri offensiv mittfältare? Jag förstår din tanke, för Lukas är en väldigt bra fotbollsspelare. Men i det här laget så är Levis ett klart bättre alternativ. Tack. Okej, nog med frågor. Då ser vi fram emot fotbollströjefredag 12 april. Då tar vi på oss våra fotbollströjor för att stötta i kampen mot barncancer. Tack för idag. Ja, då har vi ju Janne Andersson med oss här i studion. Janne, välkommen till Fotbollsmorgon. Tack så jättemycket. Det är ju, man blir väldigt berörd när man ser den här presskonferensen. Och det är ju alltså inte tal om att lämna Sverige för att ta sig an ett nytt landslag. Utan det är Barncancerfondens fotbollslags nya ledare som du är då. Helt enkelt. Berätta om det här. Ja, när jag fick frågan här för ett tag sedan från Barncancerfonden och presenterade upplägget. Och att vi då skulle göra en liten teaser ena veckan och sen så följa upp det nu. Som idag... jag tycker väl egentligen inte om att prata för mycket medialt innan jag har något riktigt att säga, så det var väl ett upplägg som jag var lite sådär, men samtidigt så är det för en väldigt, väldigt god sak och jag är ju faktiskt förbundskapten för det här laget, så jag har ju inte ljugit så att säga, men det här är en fantastisk
Ja, det är ju jätteroligt och det börjar med verkligen att jag får chansen att vara med och förhoppningsvis bidra till någonting bra. Mm. Hur var förra veckan för er då när det var ändå, ja, det var rörigt. Det var ganska stor uppståndelse kring, ja, det spekulerades i olika landslag och så. Ja, det blir mycket mer än vad jag hade räknat ut att det skulle bli om jag skulle vara helg, för att ja. Det var mer, ja, någonting jag sa i förbegående när jag var här. Men det var bra då, om det blev lite uppmärksamhet. Förhoppningsvis så ska det bli mer uppmärksamhet idag, inte kring mig, men kring frågorna kring barncancerfonden efter det här. Och många som hörde av sig och som väl var så läckte det väl någonstans ganska tidigt och det var ganska bra, så behövde jag inte svara på så här jättemånga frågor. Då hade man nått syftet redan. Så, så att nej, det här är bra grejer att få vara med på. Mm. Man ser att du blir väldigt berörd av att titta på den här filmen och prata om de här frågorna. Vad betyder det här för dig? Nej, för mig, jag tror så att alla människor, jag tror det har gjorts en undersökning när det gäller välgörenhet, så att de allra flesta nu skulle vilja ge pengar till barncancerfonden just. Vi har, många av oss är föräldrar och har, i mitt fall barnbarn också. Och det är klart att pratar ju barncancer så är det ju, om vi blir sjuka, vi vuxna, så är det delvis såklart lite otur om man får cancer. Men det är också lite livsstilsbetingat. Man kan ju påverka ganska mycket själv. Barnen kan ju inte göra någonting. Och det är faktiskt så många som 315, och cirka ett barn per dag som är insjukna i barncancer. Så att och idag har vi 750-800 stycken i Sverige som går under behandling. Och det är ju inte bara barnen i sig, utan det är familj och allting runt omkring. Så att det här är ju någonting som verkligen berör en. Alltså. Mm. Mm. Och det här är ju en del i kampanjen för fotbollströjefredag heter det, den 12 april. Mm. Som vi... Precis. Och vi satt här i fotbollströjor för ett år sedan också. Vill du berätta lite om kampanjen? Ja, kampanjen är ju någonting som började, jag tror man först ut i England för några år sedan, sedan Danmark, Norge och Sverige följt efter. Så man började förra året, tror jag, första året. Och det är ju egentligen fotbollsrörelsens chans att manifestera i kampen mot barncancer. Att stötta barncancerfondens jobb med om forskningen kring barncancer helt enkelt. Att bidra med pengar i slutändan, men att också då manifestera genom att ta på sig sina tröjor, det lag man hejar på, och den 12 april, och samtidigt som man gör det då kanske skänka en liten slant, vad man nu tycker är lämpligt, till barncancerfonden för att öka då möjligheten att både till forskning och behandling och så vidare. Mm. Och förra året samlades det in 2,2 miljoner kronor under kampanjen. Finns det någon målsättning kring årets kampanj? Jag har inte hört någon från barncancerfondens sida, men jag tycker ju det är roligare att vinna, så att jag hoppas att det kan bli mer än 2,2 miljoner. Det är väl förhoppningen. Men varje krona är ju viktig. Det minsta bidraget är ju viktigt nog, så att säga, därför att det här är jätteviktiga grejer. Så att, hoppas verkligen att det kommer in mycket pengar, och att det är ju så. Barn och cancer, det hänger ju liksom inte ihop. Det ska ju inte finnas. Nu finns det tyvärr, då ska vi kunna hantera det. Och idag överlever faktiskt 85% av barnen som får barncancer. Men många av dem får också men och får biverkningar av det, även om de överlever. Mm. Så att mera pengar för att, till behandlingar, till forskning, för att behandla den där jävla cancern, höll jag på att säga, och för att det ska bli snälla mot barnen. Mm. Mm. Du har ju på dig en unik fotbollströja idag. Berätta om barncancerfondetröjan. Ja, nej, det här är ju så barncancerfondet för. Men här är ju då ett antal barn. Våra barn som är med i vårt lag är med här. Sen är resten då anonyma. Men riktiga barn som då har fått cancer. Mm. Mm. Så det är väl tröjan, symboliken med tröjan. Mm. Ja, men jag tänkte vi ska titta på en till film här. För du har ju... 11 härliga barn i ditt lag. Så vi tar och tittar på när du presenterar ditt lag. Jag vill presentera laget för fotbollströjefredag den 12 april. Målvakt, det är Benjamin som drabbades av leukemi när han var 7 år gammal. Det är förstås inspirerande att få ha med honom i det här laget. Backlinjen är också fantastisk. Vi har Noel som är ett sprudlande energiknippe. Vi har Valle med sin teknik. Vi har Valdemar med sin spelförståelse. Och så har vi Knut. Knut som tyvärr inte är med oss längre. Men i samspråk med familjen så är han fortfarande med i det här laget. Han är en påminnelse om vad det här handlar om. Och vikten av att stötta kampen mot barncancer. På mittfältet har vi dribblen Levis. Vi är lugna och trygga
Lexi. Vi har blixtsnabba Alice. Och så har vi Alva som just nu öser in mål i sin klubb. I anfallet hittar vi Martin med sin stora löpvillighet och målfarlige Nora. Sammantaget kan jag säga att jag inte kunde önska mig ett bättre lag än det här. Den 12 april tar vi på oss våra fotbollströjor och stöttar i kampen mot barncancer. Vad känner du när du ser det här, Janne? Nej, så att jag kan hålla mig så neutral som jag gör. För det är väldigt känsligt såklart. Mm. Det är ju ett lag som Barncancerfonden har plockat fram. Så det är ju inte jag som har tagit ut laget, även om det sägs så här. Mm. Och det består ju av, som ni såg här då, tjejer, killar, olika åldrar, olika typer av diagnoser. För att visa på bredden av hur det kan drabba barncancer. Det är ju, nej, ta på tröjorna 12 april säger jag. Mm. Det, och skänk en slant. Verkligen. Hur var det att spela in det här då? Det måste ha varit ganska känslosamt. Ja, jag är ju tyvärr känslomänniska på det sättet. Så att man, eller känns tyvärr, vet jag inte. Men visst, man blir berörd och det vore väl tusan och andra sidan om man inte blir berörd av det här. Det är ju, som jag var inne på innan, det käraste vi har, de små här i livet. Så att det berör verkligen och det tror jag det gör. Och hoppas och tror jag det gör för alla faktiskt. Mm. Har du fått träffa ditt lag? Nej, kommer göra det på måndag. Mm. Kommer jag träffa en del av dem. Vi ska gå på AIK och VSK-premiären. Mm. Var på plats i ganska god tid för att barnen ska kunna få göra en liten rundvandring och se arenan, omklädningsrum och planen. Så alla de här är ju fotbollsälskare. Mm. Vilket är häftigt. Det är verkligen fotbollsbarn. Mm. Så att, jag ska bli jätteroligt att få träffa dem. Mm. Ja, en av spelarna i laget är ju Knut då, som inte längre är med oss. Och vi ska prata lite om Knut. Men vi ska först titta på ytterligare en film när du beskriver Knut. Knut, som jag har tagit ut som en av våra backar, är tyvärr inte med oss längre. Men i samspråk med familjen är han fortfarande en del i det här laget. Jag skulle läsa upp några ord från Knuts familj. Vår fotbollsspelare Knut var brytningssäker, snabb och kunde läsa spelet. Han var löpvillig och hade en pålitlig högerfot. Om han hade fortsatt att utvecklas är vi övertygade om att han hade blivit en stabil back likt Victor Nilsson Lindelöf, en av hans favoritspelare. Knut är en påminnelse om vad det här handlar om och om vikten av att stötta forskningen om barncancer. Ja. Jag tycker det här är jättejobbigt att titta på. Alltså det är för en bra sak, men jag blir verkligen, jag blir rörd alltså. Mm. Ja, det är svårt att inte. Mm. Men det är inte. Och det är ju som du säger där, att det är en viktig påminnelse. Ja, Knut, det är ju verkligen en påminnelse om vad det handlar om. Alltså det är ju verklighet. Det är lätt ibland när man ser den här typen av grejer på tv. Man blir ju immun mot väldigt mycket. Inte minst i dessa tider när det pågår så mycket jävelskap i den här världen. Så kan man ju bli immun. Men det här är vi verkligen nere på individnivå och det verkliga livet. Mm. Så att man blir jätteberörd och det är så är det. Mm. Vad känner du alltså? Nej, men man blir verkligen, det sätts ju en klump här såklart. För det är såklart att bara titta på statistik och kolla på siffror. Hur många som drabbas är... Då får man någonstans inte den här personliga relationen. Men att höra dig prata om den här barnen, det sätter sig en klump här såklart. Och samtidigt är jag väldigt glad också över att det du berättar, att de ska få gå på matchen på måndag och att de förhoppningsvis får en väldigt fin upplevelse. Ja, och det ska bli roligt. Det ska bli jätteroligt. Det ska bli roligt att träffa dem. Det känns konstigt att säga roligt, men faktiskt, jag har ju liksom levt med dem här ett litet tag nu på olika sätt att få träffa dem live och förhoppningsvis kunna ha en bra dag och inte fundera så mycket på sin sjukdom utan kunna ta del av annat positivt i livet. Så att det ska bli trevligt. Mm. Och om vi backar bandet lite, du var ju inne på ditt engagemang kring det här, men hur kommer det sig från början att du engagerade dig kring Barncancerfonden? Jag fick frågan om jag ville vara med på ett sätt och för mig var det fullständigt självklart att kan man bidra, om det nu är så att jag kan bidra på något sätt till något bra, så tycker jag det är en självklarhet att göra det. Jag har gjort en del andra grejer de här åren också tidigare. Och det är, dels känner jag en vad ska jag säga,
Jag känner en skyldighet att göra det också. Om någon tror att jag kan bidra med någonting bra, då ska jag göra det. Så att för mig var det en helt självklarhet. Och jag är både stolt faktiskt och lite hedrad över att jag fick det här uppdraget. Mm. Även om det då är ett K-tidsförbundskaptens uppdrag, så var det... Ja, jag är väldigt stolt att jag fick frågan. Mm. Mm. Och man swishar då alltså 100 kronor eller mer till 90 20 991 och bidrar då till arbetet för barncancerdrabbade. Och man tar på sig sitt favoritlags fotbollströja på jobbet, i skolan eller hemma. Man tar en selfie och delar i sociala medier och uppmanar sina vänner att göra samma sak. Taggar hashtag fotbollströjefredag och gärna även taggar in Barncancerfonden på Instagram. Barncancerfond heter kontot då på Twitter. Så gör man för att engagera sig. Tycker jag man ska göra. Mm. Tycker att alla vi ska göra fotbollsrörelsen är fantastisk att ställa upp på olika sätt. Och oavsett om man är spelare, ledare eller support eller vad man är, så någon krona tror jag att man har över. Sen är det plånboken som bestämmer, som alltid i sådana här sammanhang, vad man kan bidra med. Men att kunna bidra på något sätt. Och sen så tycker jag själva idén, om vi bortser från, man säger det allvarliga, för det är ju allvarligt i grunden här, men även det här med att ta på sig sin favorittröja och gå till jobbet eller skolan, så det kan bli rätt häftigt tugg och intresse kring det också på olika sätt, vilket är en kul grej, liksom en sidogrej man får med sig i den här grejen. Så att jag hoppas verkligen många gör. Och den där är ju viktig för dig, men jag vet att du har en annan tröja också med dig. som, för jag satt här förra året i min moderklubb, Norrtulls SK till exempel, för att man vill stötta sin förening som är närmast. Och det där är... Arlets IK i handen. Här har du liksom, det är nummer 2 efter den här. Jag var tvungen att ta med den. Ja. Och sen är det liksom faktiskt min autograf där nere som de själva har velat ha. Som de har nu på alla... Som har haft några år nu. Ja. Jag är väldigt stolt för det. Så att, men det här är min klubb det. Men just nu är det här som är min klubb. Ja. Vad spelar Arlet för division? Division 4 Halland. Det har varit nästan alltid division 4 Halland. På 45 var man uppe i gamla division 2, men sen har det varit division 4 tror jag. Ja. Ja, nej, men återigen, vi påminner folk om att engagera sig i fotbollströjefredag den 12 april. Nej, sorry, det blev bara känsligt. Ja, jag förstår det. Vi har haft mycket cancer i familjen och så. Okay. Det var jobbigt att se det. Ja, det är bra. Men det är någonting fint. Så det, ja, det är jag är med i matchen igen. Ja, får engagera dig den 12 april i fotbollströjefredag och swisha till 90 20 991, som sagt då. När vi ändå har det här, Janne, jag tänkte att vi ändå skulle avsluta med kanske ett märkligt hopp, men att prata lite fotboll de sista 10 minuterna. För vi har ju en genomgång i vad de allsvenska lagen inför premiären då. Och till att börja med bara, hur är dina känslor kring att det ska dra igång igen med lite allsvensk fotboll? Ja, det är jätteroligt. Alltså, även de här åren som förbundskapten så var det inte så många spelare som var aktuella från allsvenskan. Alltid, men jag följde allsvenskan enormt mycket. Jag såg en hel del matcher live och jag ser så mycket jag kan. Jag tycker det är allsvenskan det är, för jag har ju själv 496 allsvenska matcher och tycker att det är en häftig företeelse. Och när det är premiär, det är lite speciellt. Alltså. Så att det ska bli roligt. 496? Ja. Mm. Vill du upp på 500? Ja, vi får se. Det var någon som sa faktiskt, apropå om du ska släppa det allvar. Det var någon som sa att du borde träna AIK. Ja, fast så sa du inte säkert att jag når 500 allsvenska. Om man tolkar det hur man vill. Okej. Nej, men det är jättehäftigt. Och Halmstad spelar ju på måndag. Men tyvärr är det nästan samtidigt som mitt uppdrag med det här. Vilket jag såklart ska på. Annars hade jag nog åkt i Uppsala och tittat mot Sirius. Mm. Ja, och om man tittar lite på hur det ser ut inför, eller för Halmstad inför den här säsongen då, vad har du för känsla, Janne? Alltså som supporter så blir man blir ju härdad på något sätt. Nu var det ju viktigt för att få ett break, att liksom inte åka hiss längre utan att klara sig kvar och på något sätt cementera den allsvenska. Och det är väl det jag hoppas på, att man klarar i år, att verkligen bli ett stabilt allsvenskt lag igen. Men det är tufft alltså, tittar man... Jag gjorde sånt där allsvenskt tips och så kollar man. Ja, det är några stycken i toppen och någon som jag kanske tror efter. Men sen är det väldigt jämnt. Ja. Så det är oerhört jämnt. Så att, varenda poäng är viktig. Och sen är det, jag brukar säga det, inledningen också. Så de där 3 poängen du kan ta en premiär, de är oftast värda mer än 3 poäng i slutändan. Därför att slipper du hamna med kniven här med detsamma. Så de här första matcherna, att du får lite luft och kan andas lite. Så kan du liksom flyta med lite. Men förlorar du premiären så är det plötsligt, så är nästa matchen måste match. Och det är ju inte det. För det är 28 till efter det. Men det blir det mentala snacket liksom. Så att inledningen tror jag är jätteviktig för HBK. Precis som för många andra lag såklart. Mm.
Vad känner du kring det lag som de ställer ut och hur slagkraftigt är det, upplever du? Ja, alltså, jag tror nog att vi, höll jag på att säga, att HBK är defensivt kommer klara, även om de två sista matcherna har släppt in en del mål, men det har varit mot de två fjolårets två bästa lag. Mm. Så att det må väl vara hänt, då, höll jag på att säga. Men annars så, nej, Andreas Johan TG, min gamla favorit, min nya fortfarande favorit, 42 år gammal, är inte hel och frisk. Det tror jag är en viktig del, för han betyder oerhört mycket för det här laget. Men är han det, så tror jag att försvarsmässigt så tror jag att man kommer klara sig hyfsat. Sen hoppas jag att Mohamed fortsätter med den höstformen han hade. Mm. Men något gjorde ju även ett bra första år allsvenskan förra, så att de kommer igång med målskyttet där framme. Men det är som sagt, det kommer bli en pass. Ja, men det har väl varit det lite senaste åren. Jag gjorde lite research och såg jag från liksom 74 till 2011. Då hade Halmstad varit i Superettan två gånger. Och från 2012 fram till nu då, så har de ju varit hälften av åren i Superettan. Och så förra året, nöd och näppe höll de sig kvar. Men det var det lag med lägst bollinnehav. Det var det lag som skapade minst antal chanser. Och det är ändå ett charmigt lag, tycker jag, Halmstad. Alltså, de känns väldigt så här. De säljer ju inte så här guld och gröna skogar till sina supportrar som kanske andra klubbar gör. Så det är en väldigt charmig klubb, mysig bortamatch, gräs, det uppskattar jag. Så, men vad tror du liksom att, så här, vad behöver Halmstad göra för att inte pendla så jäkla mycket i... Nej, men jag tror att det här nu att man fick lite ro när det går. För precis som du säger, tittar du en massa år så var man ju allsvenskan. Men sen var det ju ett annat år egentligen, tror jag, nästan hela tiden. Så att nu att verkligen, fjolåret var ju väldigt bra fram till ett antal omgångar från slutet. Sen dippar man ju jättemycket. Så att, hade du gjort statistiken lite tidigare så... Men tyvärr får man ju inte räkna väck delar av säsongen. Man måste ju ta med allt i det här fallet. Men nej, alltså, jag tror att man i klubben nu efter ett antal... Jag tror man har hittat rätt i hur man jobbar. Man måste liksom jobba efter sina resurser. Och i den här truppen finns det många spelare som kommer från de egna leden. Vilket är en sån gammal Halmstad-grej. Det måste göra det. Med den ekonomin som finns i Halmstad så måste man få fram egna spelare. Så att där finns några nya unga som kommer nu också. Så det ska bli roligt att följa. Mm. Ja, Erik Ahlstrand och Kasper Karlsson var ändå bra förra året, får man säga. Ganska tunga tapp, eller vad tror du? Ja, men det är det. Det är ju alltså... Men så kommer en ny Ahlstrand upp, Lillebrorsan, som kommer upp. Och så har man värvat två islänningar som känns intressanta. Så att, men jag tycker ändå att de nyförvärv man har gjort så hoppas jag att man har kunnat fylla ut tomheten efter de som lämnar. Mm. Nej, alltså det anfallsparet är ju bra. Mm. Allsvenska mot mätt. Granat får ett till år nu i Allsvenskan. Mohamed, han är ju vinstnabb och bra. Frågan är om han smäller dit ett par baller. Det känns som att han ska komma vara tvungen att sälja den här i sommar. Men anfallsparet är ju faktiskt otroligt intressant, tycker jag. Hur nära var Viktor Granat den landslagstruckande? Jag kan väl säga att han var inte speciellt med. Ante Johansson? Ja, men Ante var det ju sådär att jag hade ju lite synpunkter på min företrädare en gång i tiden. Att jag tyckte ju Ante var... Jag sa faktiskt så här att jag tyckte Ante inte var sämre än de mittbackarna som spelade i landslaget. Jag sa att han var bättre. Men sen blev jag förbundskapten och då fick jag äta upp det där. Ante frågade mig bland annat själv, tror jag. Att det var dags nu. Så var det. Ja. Mm. Men inom mittfältet är ju också... Alltså, det vet vi ju vad det har presterat tidigare. Alamari lyckades ju kanske inte riktigt i min klubb Blåvitt. Men han har gjort det väldigt, väldigt bra i Halmstad. Och Allansson såg man ju också är ett väldigt viktigt komplement där. Så att... Det är ett bra mittfält för mig. Ja, jag tycker centrallinjen är bra. Buff och Anta har ju spelat ihop mittbackar länge. Allansson är ju en stabil, rutinerad allsvensk fältare. Han gnuggare. Alamari med sin fot, både på fasta och annat, så tycker jag att han gör och lyckas ju bra i sitt landslag. Sådär. Och sen som sagt, forwardsparet, en snabb och en stor stark. Det är liksom ett klassiskt Halmstad forwardspar. Nej, Mohamed, alltså, det som du säger, han kom ju igång under hösten, han gjorde en del mål. Och det är väl det enda man känner som supporter då, att risken är att han blir för bra för tidigt. För då försvinner de ju från Halmstad. Det är ju så för alla svenska klubbar, ska vi säga. Det är ju inte bara för Halmstad att man är tvungen att sälja av sina bästa spelare om de utvecklas i rätt riktning. Mm. Men jag tycker centrallinjen är riktigt bra. Och hoppas också Tim Rönning får en nytändning nu. Som jag tyckte var väldigt bra i Älvsborg. När han blev utkonkurrerad av skadan. Men jag tycker det är en bra målvakt. Det är en bra målvakt. Ja. Så Halmstad slutar? Ja,
tycker inte om att tippa, men bara de inte är i närheten av de tre sista platserna så bryr jag mig inte, kan jag säga. Nej. Så det är min förhoppning. Uh-huh. Sen kan det väl bli någon, ja, klarar man någon mitten, som ett mittenlag, skulle man klara det, då har man gjort det jättebra. Mm. Alltså med de förutsättningarna så är det jättebra om man blir, på något sätt etablerar sig som ett allsvenskt lag igen. Får göra tredje säsongen nästa år i rad, det har varit jättebra. Ja, men det är ju något super för Halmstad, att de måste sluta pendla lite där, få lite trygghet. Men förra året så trodde man ju inte att de skulle, alltså de slog AIK, slog Djurgården på hemmaplan, så man tänkte ju såhär, nej men de här kommer inte vara i den bottenstriden. Sen liksom andra delen av höstsäsongen, det var då lite för mycket kryss liksom. De har ju 6 eller 7 kryss. Ja, det var det, och sen var det ju på det här att börja, man vann ju de här hemmamatcherna mot bra lag och fick med sig de här poängen som gjorde att man lyfte lite grann. Jag tror vi i sommar man låg 5 eller sånt där ett tag på sommaren. Så att, just det, det gjorde ni. Ja, jag tror det. Så en bra start hoppas vi på, och sen så får det flyta på förhoppningsvis. Mm. Ja, men grymt. Stort tack gärna för att du kom hit. Och återigen då, vi påminner folk att engagera sig. Swisha 100 kronor på den 12 april, fotbollströje fredag, till numret 90 20 991. Och så sätter man på sig sitt favoritlagströja på jobbet, i skolan eller hemma, och så tar man en selfie och delar i sociala medier. Det är AIK vi... ändå. Så jag kanske kan ha på mig det. Ja, precis, det är AIK, ja. Ja. Nej, men stort tack Janne, och hoppas ni får det trevligt då när du ska träffa laget. Ja, det ska vi se till att det blir. På Och tack till er för idag. Ja, tack själv. Vi är tillbaka imorgon igen med Fotbollsmorgon klockan 7. Tack för idag. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this.